varmt, varmt välkomna allihopa till det här, till IVA och också till dagens seminarium. Det är roligt att se så många stadsplaneringsintresserade här ikväll. Alltså IVA är som ni många av er vet ett ingenjörsvetenskapsakademi och det är egentligen första sådan som grundades redan 1919. Så att nästa år fyller vi 100 år som vi är ganska stolta över. Vi har för uppdrag att främja tekniska och ekonomiska vetenskaper för att bidra till en positiv samhällsutveckling och också förstås liksom i det samma banan liksom en konkurrenskraftig näringsliv. Så idag IVA har ungefär dryga 1300 ledamöter och 350 medlemsföretag. Men dagens tema alltså på framtidens goda stad, det är någonting som är egentligen ganska nära hjärtat mig på grund av att jag var tidigare rektor på ett universitet i Finland som heter Aalto-universitetet. Och födelsen av det universitetet faktiskt liknar väldigt mycket på vad jag har lärt om stadsplanering just inom ramen det här programmet. Det var ett universitet som föddes genom att slå ihop eller föra samman tre befintliga universitet i teknik, ekonomi och design. Och detta för att skapa en ny grund för innovation i Finland. Och själva processen som jag sa, det liknar väldigt mycket på många av de processerna som jag har sett att liksom ingår också i stadsplanering. Och man kan säga att utöver det fysiska att egentligen bygga samman tre universitet rent administrativt och fysiskt så behövdes verkligen att vi kunde skapa en gemensam vision, en gemensam dröm, gemensam kultur hur det här universitetet skulle se ut. Och vi måste engagera alla våra medarbetare, våra professurer, alltså forskare, administratörer, våra studenter, 20 000 studenter skulle tycka till att liksom det här är en bra idé. Och sen så behövde vi också tydlig ledarskap på alla olika nivåer att det här skulle då kunna, efter det här drömfaset, att det skulle också kunna implementeras. Så att det känner jag känner väldigt hemma i de processerna som ni också beskriver i det här med processen för framtidens goda stad. Så att nu ska jag egentligen ge ordet till Gabriel Urwitz som har varit ordförande i programmets styrgrupp. Och det är han som kommer att introducera er till programmet. Varsågod. Ja, då är det inte en ingenjör som står framför er utan en ekonom. Jag hoppas det går bra i alla fall. Några få ekonomer har ju smugit sig in i IVA också. Så välkomna till dagens seminarium. Jag är då Gabriel Urwitz och jag har haft nöjet verkligen att vara ordförande i styrgruppen för detta IVA-projekt Framtidens goda stad. I det näst senaste numret av National Geographic, som jag hoppas ni alla läser, finns en intervju med Michael Bloomberg som var borgmästare i New York City 2002-2013, så han var många år. I intervjun sägs bland annat att år 2050 kommer 66%, 2/3 av världens befolkning, bo i urbana områden. Bloomberg får frågan, why are people flocking to the cities? Bloomberg svarar mycket enkelt, this is where we want to be. Det var den enkla svaret. Sverige har legat långt före resten av världen när det gällt hur stor andel av befolkningen som bott i tätorter. Jag tror att redan på 1930-talet så bodde 50% i tätorter. Medan däremot i resten av världen så är det 2007 då 50% av världens befolkning bor i tätorter. Och det kommer då öka till ungefär 66-67% ytterligare fram till 2050. Städer utgör på många sätt grunden för vår civilisation. Och städernas utveckling framöver kommer att ha stor påverkan hur vår civilisation kommer att utvecklas. Det är ganska stort då. Det är därför detta IVA-projekt är av vikt. Det är ett projekt som har varat över 2 år och som förutom en styrgrupp har haft 4 olika arbetsgrupper där det mesta av jobbet har gjorts. Som var en har gjort ett omfattande arbete och utgivit varsin rapport. Jag tror en av arbetsgrupperna dessutom ger ut 2 rapporter. En som kommer lite senare i år. Projektet har haft som fokus, och det här är viktigt att förstå, processerna runt samhällsplaneringen. Går de att utveckla så att de blir bättre, mindre stuprörskaraktär, inkorporerar mer av den vetenskap som finns och fortsätter att utvecklas. Att processerna blir mer inkluderande
i ett samhälle som blir allt mer komplext och globalt. Och där olika aktörer, inte minst medborgarna, kräver mer delaktighet. Det är detta som projektet har tagit sikte på. Projektet har med all önskvärd, och jag kom in i detta projekt utan någon som helst bakgrund inom samhällsplanering. Så jag har blivit tagen av den enorma komplexitet som finns i samhällsplanering, där många frågor går i varandra. Projektet har självklart behövt begränsa sig. Det finns många frågor som vi inte alls har berört, eller bara berört helt kort. Till exempel frågan om bostadspolitiken, som utan tvekan är både en akut och stor fråga, men som inte är en del av detta projekt egentligen. Även om den berörs kort i styrgruppsrapporten. Men frågor som segregation till exempel är en fråga som delvis berör detta projekt. För det har att göra med framtidens goda stad. Och frågan om segregation är i sin tur kopplad till bostadspolitiken. Ja, det är komplexa frågor. Jag hoppas och är övertygad om att dagens seminarium kommer bli ett intressant men också på sätt och vis ett värdigt slut på detta IVA-projekt som förhoppningsvis kan stimulera debatten om samhällsplaneringen och även påverka den. Det är ju syftet med projektet. Även om detta är det sista större seminariet kommer projektet att fortsätta med kommunsamarbeten och ytterligare en rapport under våren som jag nämnde. Vi i projektet upplever att samhällsplaneringen är en fråga som måste komma högre upp på den politiska dagordningen. Styrgruppsrapporten lyfter fram 6 rekommendationer. Jag vet inte om vi får en bild på detta. Den finns på slutet, men vi vill ha den. Så... Ja, vi vill ha den. Kan, ja, jag kan läsa upp då. Ja, läs upp dem istället. Nummer 1 är då att tydligare sammanhållet politiskt ledarskap, både lokalt och nationellt. Nummer 2, bredda dialogen och engagemanget i samhällsutvecklingen. 3, stärk regionala och arbets- och bostadsmarknaden genom aktiv regionbildning. Nummer 4, då, lös konflikter mellan olika delar av gällande lagstiftning. Där finns konflikter, utan tvekan, eller riksintressen kontra andra saker. Stärk, nummer 5, stärk kommunal och regional och nationell kompetens och kapacitet. Och den sista, men inte minst viktiga, tillsätt en samhällsbyggnadsminister och samhällsbyggnadsberedning som mer sammanhållet kan hålla ihop de här frågorna på högsta politiska nivå. Ni kommer få mer kött på benen alldeles snart när ordföranden för de 4 arbetsgrupperna kort kommer gå igenom sina slutsatser. Så välkomna till dagens seminarium. Låt mig därför introducera dagens moderator, Åsa Söderström Winberg, som också är en av de verkliga, ihop med Peter Nygårds, initiativtagarna till detta projekt. Utan Åsa och Peter hade det inte blivit något projekt. Och också Åsa har varit väldigt mycket av en motor i projektet. Utan Åsa hade det inte blivit något projekt. Åsa, the floor is yours. Vi ger Åsa en stor applåd, tycker jag. Tack så mycket och välkomna igen då. Samhällsbyggnad är en av hörnstenarna i svensk ekonomi. Och vi är alla beroende av den. Från dess att vi drar vårt första andetag tills dess vi förs till vår sista vila så är vi beroende av samhällsbyggnadsprodukter. För att bo, för att arbeta, för att vårdas, för att utbilda, för att färdas och för att kommunicera. Hur vi utformar de här livsmiljöerna, det påverkar inte bara oss själva utan det påverkar också kommande generationer och vår konkurrenskraft inte minst. Och som Gabriel sa så har det här projektet pågått i flera år och det är ett komplext projekt med många beståndsdelar. Trots att vi bara har sysslat med en begränsad del. Men vi ska idag under 2 timmar försöka ge er en bild av helheten. Och vi ska också fördjupa oss i några av områdena. Nämligen behovet av en breddad dialog. Betydelsen av ett samlat och tydligt ledarskap. Och också peka på några framtida utvecklingsområden. Ni är mycket välkomna att delta i diskussionen. Och jag ber er då, eftersom det har den här komplexa och utbredda omfattningen, att ni är hyfsat kortfattade. Att ni också använder en mikrofon som ni finner bredvid er stol och presenterar er. Det här seminariet streamas så att ni kan se era inlägg och andras efteråt. Hörrni, idag så publiceras då projektets slutrapport. Och den har, som Gabriel sa, föregått av flera delrapporter, väldigt många seminarier och också en mängd aktiviteter tillsammans med 10 stycken kommuner runt om i landet.
Men vi ska börja med att försöka ge er en bild av helheten. Och som Gabriel sa då, så ska vi börja med att titta på slutsatserna från de olika arbetsgrupperna. Och då hälsar jag följande personer välkomna upp på scen. Marie Broman, ordförande för grupp Urbaniseringens drivkrafter och konsekvenser och tidigare bland annat vice vd på Riksbyggen. Ulla Hamilton, ordförande i grupp Positiva utvecklingsspiraler och tidigare bland annat borgarråd i Stockholm. Jonas Sundberg, seniorkonsult på Sweco, deltagare i arbetsgruppen Flöden i framtidens goda stad. Och sist men inte minst Peter Nygårds, IVAs avdelning för samhällsbyggnad, som hördes här, en av initiativtagarna, vice ordförande i beredningsgruppen beslutsprocesser och tidigare statssekreterare på näringsdepartementet. Vilken lång rubrik du har. Det är inte jag som har satt. Nej, jag vet det. Jag ångrar mig varje gång. Hörrni, jag tänkte vi skulle börja. Vi ska få en liten bild här av de här rapporterna där då den sista samhällsbyggnad för framtiden ännu inte är publicerad, men annars är alla publicerade och finns att tanka ner på IVAs hemsidor. Men jag tänkte jag börja med att be er först kort summera de viktigaste slutsatserna. Och jag börjar med dig, Marie. Mm. Vår arbetsgrupp, vi var ju först ut och vi publicerade vår rapport för ungefär ett år sedan. Och vårt uppdrag var ju väldigt tydligt att utifrån statistik och forskningsresultat så skulle vi fokusera på tre saker. Vi skulle beskriva urbaniseringen i Sverige i siffror. Vi skulle titta på vad finns det för goda drivkrafter som skapar hållbara städer och kan man stimulera dem i positiv riktning. Och vi skulle också analysera om kunskapen når ut till beslutsfattare och aktörer i planeringsprocessen. Och när vi hade publicerat då vår rapport så var det en artikel i DN med en rubrik där det stod: ny rapport slår hål på myter om urbanisering. Städers tillväxt sker inte på landsbygdens bekostnad. Och Gabriel, du nämnde ju lite om den här brytpunkten på 30-talet. Men det är faktiskt så att landsbygdens befolkning har varit relativt konstant ända sedan 70-talet. Däremot så konstaterar vi, analyserar och beskriver i rapporten då att det sker ju stora förändringar på landsbygden. Att befolkningen ökar i de här tätortsnära områdena men minskar på den inte tätortsnära landsbygden. Sen valde vi att fokusera på tre faktorer som vi bedömde har stor inverkan då på att skapa den goda hållbara staden. Och där vi tyckte att kunskapsläget då kunde utvecklas och förstärkas. Och det var täthet, innovationskraft och delaktighet. Och täthet är ju inte bara exploateringsgrad utan det är väldigt många fler aspekter som måste analyseras. Det var sociala, kulturella, ekonomiska, ekologiska, kunskapstäthet. Och vi pekar också på att täthet ger inte självklart närhet utan hur man utformar gatustruktur och kvarter, det påverkar väldigt mycket rörelsemönster, tillgänglighet, hur man skapar mötesplatser i staden, hur medborgarna upplever att en stad är konkurrenskraftig när det gäller utbud av service och tjänster. Och när det gäller innovationskraft så var det framförallt tre saker som var oerhört viktiga att lyfta fram. Det var det här att en stad som är öppen för nya tankar och idéer har en bra infrastruktur när det gäller för innovationsföretag och ett framsynt ledarskap. Det är städer med de här förutsättningarna, de är mer kapabla att hitta lösningar och fatta kloka beslut. Och det handlar ju inte bara om att utveckla eller få fram fler arbetstillfällen utan det är också att på ett resurseffektivt och klimatsmart sätt då, lösa problem som de växande städerna står inför. Och delaktighet och den demokratiska närheten, att det fortfarande är få aktörer kan man konstatera som är med och påverkar planeringsprocessen och att det finns väldigt stora värden med att bredda liksom den delaktigheten. Du ökar kompetensen, du blir bättre på att fatta beslut som leder till hållbar stadsutveckling och förtroendet och tilliten då till politiker och samhället i stort ökar. Och sen slutligen då, det var ju lite nedslående då, att all den kunskap som finns, den når inte beslutsfattare och planerare. Den gör det i ganska liten utsträckning. Den blir inte implementerad i processer och verktyg och kanske framförallt när det gäller social hållbarhet. Tack. En följdfråga. Vad, eller om något i det här, vad var du själv mest förvånad över? Ja, alltså, egentligen är jag väl ganska förvånad över det här att man har kommit, kan komma tillbaka till det. Men vi såg ju den här trappan för medskapande medborgare som man tog fram redan på 60-talet. Och där man fortfarande befinner sig liksom på första steget där det är någon form av informationsutbyte. Och där man inte kommer vidare då till inflytande och dialog och
och medbeslutande. Mm. När vi nu har ny modern digital teknik också använda. Ja. I det samtalet. Ja. Tack så mycket. Ulla? Ja, vi har ju tittat på 7 stycken olika exempel på hur man kan jobba för att utveckla olika delar. Dels större stadsdelar men också kanske bara ett kvarter. Och utifrån detta försökt att hitta modeller för att inspirera andra kring hur man skulle kunna jobba med att utveckla positiva spiraler i stadsmiljön. Det vi har konstaterat, och det har ju redan flera sagt här så att säga, att det är ju väldigt stora utmaningar för ledande politiker i dagens läge att faktiskt engagera så många människor som möjligt för att man inte ska riskera att hamna med massa demonstranter utanför dörren eller liknande. Utan det är, och det ställs också väldigt mycket krav idag från medborgarna på att man ska få möjlighet att vara med. Och utifrån det perspektivet så är det, tror jag, viktigare än någonsin att ha ett öppet politiskt ledarskap som då bjuder in till att vara med att utveckla stadens olika delar. Och där så handlar det ju då också om att inte bara liksom ha ett, säga kom och ha era synpunkter på vad ni vill göra, utan också faktiskt också förmedla en vision av vad man vill göra med olika ställen. Det kan vara en vision om att hur man vill utveckla en helt ny stadsdel. Vi har tittat på till exempel både Hammarby Sjöstad och Norra Djurgårdsstaden som ju är nästa generation av Hammarby Sjöstad. Men det kan också handla om att man kanske hittar en del av en stad där man tycker att man skulle behöva göra förändringar och bjuda in till det. Det handlar också om att man ska ha en öppenhet för att det kan komma idéer från andra håll för att utveckla en stad. Och där har vi då Urban Escape som är ett exempel på hur fastighetsägare då har kommit med initiativ och sagt till staden att här skulle vi gärna vilja göra de här förändringarna. Och då är det ju ganska viktigt att man som politiker inte säger not invented here, utan att man säger då vad spännande. Låt oss prata om hur vi kan göra det här tillsammans så att det finns en öppenhet. Och det innebär ju också att samtidigt som man måste ha en vision om framtiden så är det också väldigt viktigt att man har en flexibilitet och en öppenhet för att ta emot och bjuda in andra aktörer för att vara med och utveckla staden. Vi har också konstaterat att vision och ledarskap, men också en osäkerhetshantering då, så att säga, så att det finns en flexibilitet att man kan göra förändringar ifall det skulle visa sig att man behöver det. Men vi har också konstaterat att till exempel Hammarby Sjöstad är ett spännande exempel på hur man från stadens sida då har bestämt sig för att planera en sak och att det hade en profil och att man var väldigt mån om att det här skulle vara state of the art miljömässigt. Men sen har då staden gjort detta och lämnat det. Och sen kommer då medborgarna och flyttar in där och konstaterar att men det här var ju state of the art på 80-talet eller 90-talet. Vi vill ju att det ska vara state of the art även framöver och hänga med. Och då är det ju viktigt att staden då har en förmåga att ta hand om det på ett positivt och bra sätt. Och det visar ju bland annat då Hammarby Sjöstad, där ju Allan Larsson med flera har varit väldigt och är väldigt involverade i hur man kan fortsätta utveckla den stadsdelen. Att det är väldigt svårt, för det finns ingen beredskap från stadens sida sätt att hantera den typen av propåer. Så att jag hoppas att våran då rapport om positiva utvecklingsspiraler, där vi har också ställt upp ett antal relevanta frågor då för en idédriven stadsplanering, att det kan inspirera liksom de här 7 exemplen som vi då har lyft fram ifrån olika delar av landet, kan jag säga, kan inspirera till hur man skulle kunna jobba. Oavsett om man är fastighetsägare, stadsplanerare eller politiker eller bara vanlig medborgare, för att faktiskt vara med och förbättra den egna miljön på hemmaplan. Tack så mycket. Då ska vi se.
Varsågod, din tur. Vi har tittat på staden som en fysisk företeelse och resonerat och formulerat 8 teman kring stadens flöden och hur man kan skapa en hållbar och attraktiv stad utifrån de flödena. Och viktigast av alla flödena är ju och mest dimensionerande och mest strukturerande i trafiken och transporterna. Och det innebär att vi har lagt i vår rapport mycket möda på att analysera och fundera kring hur bygger man en stad som förmår ackumulera de transporter och det transportbehov som finns och samtidigt vara så hållbar och attraktiv som möjligt. Om man tittar på de rekommendationer vi har landat i så är det framförallt att bygga staden inåt. Och det är det vi ser på väldigt många ställen. Men det måste ske utan att man ockuperar och bebygger alla grönområden i innerstäder och så vidare. Genom att bygga staden inåt så blir man också en mycket mer resurseffektiv stad. Det gäller både såväl alltså även avloppssystem och sophantering och så vidare blir effektiva i kompakta miljöer. Men om man inte kan fokusera allting till en kärna, till en stad, så säger vi att när man då bygger med ett regionalt perspektiv så ska man se till att bygga med flerkärniga strukturer. Det vill säga att man strategiskt inte arbetar med att expandera en stad utifrån ett givet centrum, utan att man arbetar mycket mer med att bygga satelliter. Och satelliter kring då starka transportstråk som med fördel kan vara kollektiva. Järnvägar, tunnelbanor och så vidare i den stora och den små skalan. Vi har också tittat mycket på och funderat kring att vi får inte fastna i ett Stockholmsperspektiv på hur transportförsörjer och hur vi bygger städer. Utan även glesbygden måste fungera. Och vi har då också arbetat mycket med och funderat kring och rekommenderat kring digitaliseringens möjligheter och vad digitalisering kan medföra i termer av tillgänglighet och rättvisa och så vidare för städernas invånare på olika nivåer i samhället. Och det är nog så, eller vi tror verkligen att digitalisering kan skapa väldigt goda förutsättningar för invånarna även i små städer, även i det vi från ett Stockholmsperspektiv tycker är glesbygd, men som ur lokala perspektivet är en tätort på mindre skala. Och det innebär att vi samtidigt som vi i vårt planeringsmodell ser ett behov av att stärka den, kan man säga, den lokala kompetensen kring planering, så ser vi också att det blir nödvändigt att bygga en planeringsmodell där man samarbetar mycket mer mellan de gränser som finns. Idag upplever vi och kan se situationer där kommuner kannibaliserar på varandra. Och inte bara ut Stockholmsperspektivet, även också ute i landet, att små kommuner som egentligen inte har råd att var för sig allihop skapa en viss typ av lösningar, man gör det ändå bara för att man så att säga inte vill hamna bakom grannkommunen. Den typen av samarbete är något som måste stärkas väldigt kraftigt. Och det kan man säga, det innebär att den regionala planeringen måste stärkas var man än är i Sverige. Samtidigt kan vi också känna att när man då bygger staden inåt och ska börja förtäta i redan det som kan upplevas i täta områden, så behöver man förstärka medborgardialogen väldigt mycket i planeringen. Man behöver skapa nya, hitta nya lösningar för att medborgare, skolelever, ja, alla som är intresserade ska kunna vara aktivt deltagande i planeringen. Även där tror vi att digitaliseringen skapar nya och stora möjligheter. Vi kan se att Minecraft nu finns som modell, till exempel som digital modell, och tillämpas för att leka kring stadsutveckling och så vidare. Det tror vi väldigt mycket på. Stanna där. Tack Jonas. Och Peter. I den grupp jag har varit aktiv i så gjorde vi oss tidigt beroende av vad de här andra tre grupperna skulle komma fram till. Och det var ju ett visst risktagande som ni förstår, men dessbättre har det kommit på skam. Vår utgångspunkt har ju varit att försöka konkludera och dra slutsatser av de här gruppernas arbete, men också väldigt mycket empiriskt arbete ute i de här kommunerna som Åsa nämnde. Där vi då har kört någonting som heter dialogseminarier, där vi har jobbat med konkreta fall och försökt fokusera på någon slags tratteknik där vi börjar med visioner, går vidare till översiktsplanering och till slutsatser och åtaganden. Och deltagare i de här seminarierna har varit allt från kommunalråden, KSO:erna i de här respektive kommunerna till tjänstemännen på olika nivåer. Och den här inputen då, den har gett oss väldigt mycket, och jag tänker inte upprepa det som ni har sagt, för det är en ganska samstämmig bild. Det finns några liksom hörnstenar i det här som är lösningen, tror vi, på att förbättra processen, samhällsbyggnadsprocessen, som har varit vårt uppdrag. Jag skulle då kanske vilja säga någonting lite mer skruvat. Om vi lyckas få igång en
utvecklad, inkluderande process lokalt, regionalt, kring samhällsbyggnad, samhällsplanering, så kan det här bli en renässans för den lokala politiken. För det här är något väldigt konkret för människorna. Det här innehåller alla tre perspektiven på hållbarhet, inte minst det sociala. Hur bygger vi den här goda staden? Och kan man göra det med att få med de relevanta intressenterna och inte minst de vanliga människorna i processen? Då tror jag att vi kan få igång en väldig vitalisering. Och det är det jag hoppas på att vi ska kunna bidra med i det här projektet. Tack så mycket. Jätteintressant. Om ni nu tar det här som utgångspunkt och ni tittar lite grann framåt. Hur skulle ni vilja att det här togs om hand? Hur ska det användas, tillämpas? Vad behöver man veta mer om? Vem vill börja? Marie? Börja. Ja. Från vår grupp, alltså dels det här att det är oerhört viktigt att det inte blir någon motsättning mellan stad och land. Och det lyfter vi fram också, att här finns ju ett ömsesidigt beroende. Då. Och inte minst genom att man har den här starka befolkningsutvecklingen i tätortsnära områden. Så det här rätt hanterat då, så kan ju det här bli väldigt positiva spiraler både för städer och landsbygd. Därför det är klart att redan idag då finns, och det kan ju öka, ett utbyte av varor och tjänster, livsmedelsproduktion och nya mobila transportlösningar. Och i forskningssammanhang då så har man ju ibland börjat använda ett nytt uttryck för det här som är ganska spännande, tycker jag, som man kallar urbant. Sen vill jag haka på Peter. Jag tyckte det var väldigt intressant att du lyfte fram att det kan liksom bli en ny injektion för den lokala politiken. För att vi har ju också sett det här, och jag hade ju förmånen att vara med i två workshops i Malmö där vi just utifrån vår rapport med de här olika förtätnings- eller täthetsaspekterna diskuterade ska man ha några riktlinjer eller policies för hur de arbetar med sina översiktsplaner, de ska förtäta Malmö till en hållbar stad. Och det var ju just det här också att hur kan man liksom låta att man får ett medskapande i stadsrummet, och där pratar man om demokratiska ytor också, de här mellanrummen mellan olika stadsdelar, hur kan man bygga ihop dem och hitta innehåll och sådär som skapar liksom nya mötesplatser och nya flöden. Men man tryckte också väldigt mycket på det här som jag tror är viktigt, att det får inte bli liksom att man kommer för sent i processen, och det måste också vara en kontinuerlig dialog, och det är också att man har det sen när en stadsdel till exempel är utbyggd och genomförd, att man har en uppföljning och en utvärdering och en återkoppling hela tiden, så ett ständigt pågående samtal. Och sen slutligen då väldigt mycket det här kroka arm då på ett nytt sätt mellan det offentliga, näringsliv, akademi och civilsamhället då i planeringsprocessen. Håller ni med? Tillägg? Komplettering? Sen är ju inte det här någonting man kan liksom fatta beslut om. Nu ska det gå till så här i fortsättningen. Utan det här är ju väldigt mycket upp till var och en som har inflytande i processerna att ta till sig. Och då tror jag man ska jobba med goda exempel. Och gärna om vi kan liksom fortsätta den här processen på ett eller annat sätt. Eller låta någon ta över, exempelvis SKL. I att försöka systematisera lite av bland annat det som vi har kommit fram till. Då tror jag att det finns möjligheter att få efterföljd. Som jag nämnde så har vi ju i våran delrapport här, som jag ska göra lite reklam för. Den finns på nätet, för jag tror att den är slut i den upptryckta versionen. Men här finns det då liksom relevanta frågor för en idédriven stadsplanering. Och våra sju olika exempel som ju kommer från Linköping, Gävle, Göteborg, Stockholm och... Ja, det var väl det ungefär. Är ju lite olika typer av exempel. Och det är väl också en viktig sak att lyfta fram att det är liksom inte en enda lösning. Utan det handlar ju också om att man ska fundera vad är det som passar bäst för just det här området eller det här kvarteret så att säga. Men jag håller med Peter också om att det här... Jag skulle säga att det finns en väldig potential för,
för att öka den lokala debatten och den lokala politiken och engagemang i detta. Upplands Väsby, som är ett exempel som vi har också, är ju ett exempel på hur man kan jobba systematiskt med det från allra första början, så att säga. Botanisera gärna i våran delrapport här och fundera över de här relevanta frågorna för en idédriven stadsplanering som vänder sig både till politiker och stadsplanerare, tjänstemän, men också till fastighetsägare och andra aktörer. Jonas? Jag kan väl lägga till en sak. Vi har haft i vårt arbete bland annat tittat på Botkyrka å ena sidan och Lycksele å andra sidan, och det är väldigt olika förutsättningar. Och när man då tittar på digitaliseringsmöjligheter att effektivisera transportsystem och att skapa tillgänglighet till tjänster och så vidare, så märker ju vi, då ser ju vi i vårt arbete att när man försöker tillämpa proceduren att alla, var man än bor, ska operera och verka under samma regelverk, precis så kan man hamna i ett läge där viktiga aktörer på Stockholms hemmamarknad förhindrar lösningar som vore otroligt värdefulla att ha fungerande i glesbygden. Till exempel när det gäller samåkning och så vidare. Och det där är någonting som man borde hitta lösningar på. Att man inte omöjliggör effektiva lösningar i en del av landet för att förhindra det som uppfattas av några spelare som dåliga lösningar i andra delar av landet. Mm. Så mer alltså lokal anpassning av förutsättningarna för att bygga en goda stad. Hörrni, rubriken för det här seminariet är att vi behöver en samhällsbyggnadsminister. Vad säger ni om det, Peter? Ja, det kan man ju önska sig, men strukturen är ett sega. Jonas? Jag var med i ett annat projekt som heter Transport 2030, och det vill vi ha en kommunikationsminister. Risken är ju att när man samlar alla önskemål så får man en minister för allting. Men det vore absolut bra. Okej, ja. Så, som lokalpolitiker så tycker jag ju att det är viktigare vad som händer på lokalplanet egentligen. Så att det är väl inte en given succé att ha en samhällsbyggnads- eller samhällsplaneringsminister. Men det är viktigt att man förstår hur komplext det här är ifrån regeringens sida sett. Gör man det? Inte alltid, skulle jag säga. Det har ju visat sig att det finns ganska många lagstiftningar eller lagar som kanske inte samkör så att det blir bästa möjliga resultat. Mm. Just komplexiteten tycker jag talar för en samhällsbyggnadsminister. Det är allt för mycket som sker i stuprör i dagsläget. Ja. Tack så mycket. De här kommer att finnas kvar vid minglet efteråt och då kan ni pumpa dem. Så tack så jättemycket. Ja, som ni hörde så är ju ett av projektets allra tidigaste och kanske tydligaste slutsatser att framtidens samhällsplanering kräver ett mycket bredare och mer aktivt deltagande från många olika intressenter utanför de professionella samhällsplanerarna. Det var någon som sa att det här är alldeles för viktigt för att överlämna till proffs. Ett litet skratt fick jag, ja, bra. Bara kolla om ni vaknar. Hörrni, ingen nämnd, ingen glömd. Och det här gäller inte minst från näringslivets sida då. Och med näringsliv så menar vi i det här sammanhanget inte de professionella aktörer som arbetar inom samhällsbyggnad som entreprenörer eller konsulter eller materialsidan planerare. Men vi har bjudit in två stycken personer att diskutera kring näringslivets roll i samhällsplaneringen. Och jag ber att Lena Boberg, vd för ICA Fastigheter, kommer upp tillsammans med Maria Ranka som är vd för Stockholms Handelskammare och tillika ledamot i IVAs avdelning för utbildning och forskning. Yay! Och du får stå och hänga där. Man ska inte åka skidor. Nej, friluftsliv är en överskattad sysselsättning. Nu kan du jobba heltid. Ja. Absolut. Vi börjar med dig, Maria. Du har ju deltagit i en av de här arbetsgrupperna. Ja, det var jättekul. Ja, kul. Ja. Och samhällsplaneringsfrågorna är ju ett sådant här fokusområde för Handelskammaren och för dig tror jag personligen också. Hur ser du på näringslivets roll i samhällsplanering generellt? Jag har jättemycket tankar om det, men kan inte jag få svara på samma fråga som panelen fick alldeles nyss, den här om huvudslutsatsen om en samhällsbyggnadsminister? Jag tänkte ta den sist, men okej, vi börjar. Förlåt. Jag bara blev så inspirerad när jag hörde debatten, för jag håller verkligen med Ulla Hamilton. Alltså, någonstans är det så symptomatiskt att nu har vi gjort det här projektet som jag tycker är fantastiskt. Tack Gabriel för att du har styrt det här på ett förträffligt sätt. Rapporten är väldigt gedigen och intressant. Eftersom jag fick den i förväg har jag hunnit läsa den.
Men jag tycker ändå det är symptomatiskt att här pratar vi om städernas roll. Peter var inne på det också. Det här skulle kunna innebära en renässans för liksom lokalpolitiken och sådär. Men varför föreslår vi då, jag menar det går ju redan 14 ministrar på dussinet i det här landet, och liksom varför tror vi att alla problem ska lösas av en minister? Och när jag blev vd för handelskammaren då var jag också lite inne på det där, vi har en landsbygdsminister, kanske ska ha en storstadsminister, och nu när jag får den frågan säger jag alltid nej, jag tror inte det löser någonting. Därmed inte sagt att så att säga vad det här är en metafor för är viktigt, för det är såklart att det är. Men det hade varit mycket roligare om vi hade föreslagit självständiga borgmästare och direkta borgmästarval. Nu ska vi inte dra det så långt. Alltså nu är ni på IVA, man får ju tänka lite. Får inte gå hur långt som helst, eller hur Tola? Nej, nej, nu får vi skärpa oss. Nu får du fundera på vad du ska svara på min fråga, så går jag till dig istället, Lena. Du har två kollegor med i projektet. ICA tar idag en aktiv del i planeringsprocessen, det vet jag. Men om du tänker dig handelns roll, hur ser du på näringslivet, handelns roll i samhällsplanering? Viktig. För att? Därför att vi skapar ju liv och rörelse på en plats, och vi vet att invånarna, det är viktigt för invånarna att få en bra dagligvarubutik eller handel i stort. Speciellt dagligvarubutik, det är viktigt för vi vet ju att många av oss svenskar vill ju handla där man bor och verkar idag. Men det finns inte alltid butiker som passar. Jag vill ha ett brett sortiment, jag vill ha bekvämt, jag vill kunna köpa färdigmat, och det finns inte alltid det utbudet. Så att, och det vet man ju när man jobbar på ICA, att det berör. ICA berör. Så jag får så mycket åsikter om min lokala handlare har inte den där varan, varför inte och sådär. Eller hur viktig våra handlare är som tar ett ansvar för sin butik. Mm. Det är en katalysator för ett område. Ta Järvastaden som var ju ganska ett nytt opersonligt område. Där Magnus har lyckats bli en naturlig, är liksom en naturlig person. Alla känner honom som bor där. Magnus är? Magnus ICA-handlare i Järvastaden. Okay. Right. Visste du inte det? Jag tänker, Magnus Breine har en ny roll, nej? Jag visste inte heller det. Det här kom från det boende i Järvastaden. Okay. Right. Så att det är viktigt. Alltså, och det, att engagerade handlare, oavsett om det är ICA-handlare inte, är viktigt för en plats. Därför att det skapar en träffpunkt, en mötespunkt, och vi skapar flöden. Mm. Om vi går till processen då. Finns det några hinder idag? Finns det några risker med att näringslivet bjuds in i den här processen? Hur ser ni på det? Alltså, problemet idag är ju snarare att det är för lite dialog och att man är för mycket i sina silos. Och det finns det risker med. Sen är det klart att någonstans är det så här att det som ändå de som ansvarar för detta på stadsnivå eller på stadsnivå då, beroende på vilket perspektiv man har, det är klart att man måste ta in många olika intressen, och om man ensidigt bara pratar med en typ av intresse så kan det ju bli skevt. Men det gäller ju idag också att när man har riggat de här processerna idag så blir det en konsekvens i princip så som systemet är riggat, att det nästan bara är nej-sägare idag som är aktiva i processerna, medan alla vi som är ja-sägare är inte aktiva, för vi har andra saker för oss. Och där tror jag man med processdesign skulle kunna komma åt det. Men jag har väldigt svårt att se, om vi utgår från var vi befinner oss idag, att det skulle vara så att säga farligt att engagera näringslivet mer. Jag tror precis som Lena säger, om vi ser på handeln just som du representerar, så är det så otroligt vital del i stadsbyggnad. Men det finns också många andra branscher som man måste tänka in. Och det har ju varit helt fantastiskt de här åren som jag har haft förmånen att leda handelskammaren. Våra medlemmar är verkligen samhällsbyggare, och då menar jag inte bara de som är bygg- och fastighetsbolag som såklart är väldigt aktiva hos oss, titta på Ulrika och andra, men faktiskt våra medlemmar på bredden som representerar ett tvärsnitt av näringslivet. Och anledningen att man är hos oss, det är att man bryr sig om alla de här frågorna och man vill vara med. Och organisationer som Handelskammaren, men som IVA, men också många andra måste fundera på hur man skapar de här, tråkigt ord, men plattformarna
för diskussionen. Handeln, vilka fler branscher, så att säga, näringslivet är stort, vilka ska vara med? Handeln, ja. Vilka fler? Ja, men absolut. Men ta service, alltså de som är arbetsplatser, om man tittar på Blandstad som vi tror på. Det finns ju, vi har ju väldigt lyckade exempel, skulle jag säga, för att vi har ju väldigt mycket tråkigt om att det inte fungerar. Men vi har exempel, allt ifrån att det fungerar så bra, där vi kommer in i tidigt skede. Och för oss från näringslivet, för många, det finns inget motsägelsefullt. Vi jobbar ju mot samma långsiktiga aktörer, jobbar ju för ett livscykelperspektiv, att en plats ska fungera under en lång tid. Så jag har svårt att säga att det finns någon motsägelse. Men det måste ju finnas ett tydligt politiskt ledarskap, en tydlig vision om man vill med en plats. Annars kan det bli lite kaos, om man nu ska titta på stadsplanering. Men däremot att bjuda in expertis, jobba ihop, jobba i de här plattformarna, utnyttja varandras kompetens. Det finns otroligt bra exempel som vi har varit med om, men det är tyvärr också exempel där det inte fungerar. Där kommuner frimärksplanerar, man tänker bara en sak och det är vad man får betalt för marken. Och då är det bostäder. Bostäder i sig bara skapar ingen attraktiv livsmiljö. Det är väl det som är. Så att om man tittar utifrån näringslivet så är det många aktörer, tycker jag, som kan bjudas in. Men framförallt också att på tidigt skede bjuda in oss och inte för sent. Därför att vi kan, som vi säger, vi kan handel, vi kan optimera transporterna. Vi kan göra det på ett annat sätt och vi kan komma in i stadsmiljöer. Medan många politiker eller framförallt tjänstemän på kommunnivå idag säger nej, det är bara bullrigt med lastbilar. Nej, men man kan dölja dem. Man kan bygga superfint, snyggt, men då måste ju handeln kräver transport. Ja, men då får man lösa det tillsammans. Men om en konsekvens av det här ensidiga fokuset på bostäder som vi just nu upplever i den här stan, det är att kontorsbristen håller på att utvecklas till den nya bostadsbristen. De senaste kvartalen har det faktiskt varit fler företag när vi har vår konjunkturbarometer som säger att kontorsbristen är det allvarligaste tillväxthindret. Det har varit bostäder alla kvartal då som jag har varit på Handelskammaren dessförinnan. Och det är faktiskt inte för att bostadsfrågan är löst, utan det här är ett nytt problem som vi har lyckats åstadkomma då på grund av att vi har liksom inte haft flera tankar i huvudet samtidigt. Ett annat sånt här område och en, om man får kalla det bransch, som jag tycker bör vara involverad, det är ju, och jag kan både ta på mig hatten som styrelseledamot i Engelska skolan och som IVA-ledamot då i avdelningen för utbildning och forskning. Det är ju samhällsfastigheter, alltså titta på demografin, alltså det enorma behovet av skolor och daghem, äldrevård, den typen av samhällsbyggnad måste också tänkas in. Och då tänker du aktörer, operatörer, för att ja. Alltså, det finns ju med i planeringen. I planeringen finns det ibland, men det är inte tillräcklig omfattning. Och det, ta Hammarby Sjöstad som ett exempel, där är det ju baracker dagis idag, för det var ju helt fel invånare att flytta in när det var planerat för. Så det behöver ju vem som helst som åker igenom där, och där tänker man att på tidigt skede tillsammans göra jättestora analyser i en översiktsplan. Vilka kommer bo här? Hur ska det planeringen se ut? Nu tror jag att en massa samhällsplanerare säger saker här. Är det någon som vill komma in? Hallå? Hallå? Ingen? Va? Wow. Varsågod. Ja, varsågod. Presentera dig och hugg en mick. Hej, Svante Hagman från Sveriges byggindustrier och NCC. Jag funderar lite på, vi pratar ju väldigt viktigt om det lokala perspektivet och komma med i debatten och få vara med i medbestämmandet och sådana bitar. Men samtidigt finns det ju någonting på regional nivå som är otroligt viktigt att planeringen fungerar där. Och jag tänkte lite på den förra panelen också där. Tappar vi bort det här regionala perspektivet? Är det inte det som faktiskt behöver stärkas? Mycket bra fråga och synpunkt, skulle jag säga. Och det är igen, egentligen så, jag menar, Stockholms län, att det ska vara 26 kommuner, det är ju kanske inte en optimal organisering. Och det är intressant när man tittar på borgmästareformen i London, så den har ju i allt väsentligt varit framgångsrik, men många som kritiserar den nu säger att det område som
det här fögderiet innefattar är för litet för att skapa verklig konkurrenskraft då, alltså på ditt tema, Svante. Ja, det var ju, vi var ju där tillsammans och tittade på det, och London är ju ett väldigt gott exempel på hur man jobbar samman liksom för stadsplaneringen. Gabriel? Jag hade en fråga till Maria kanske först. För globaliseringen innebär ju att idag konkurrerar inte Stockholm med Göteborg eller Uppsala, utan det är Stockholm konkurrerar, eller Göteborg konkurrerar med städer utanför landet när det gäller näringslivets situation. Har du några kommentarer till det? Och vad som är viktigt utifrån, för jag har upplevt att frågor som kultur, säkerhet, massa andra liksom mjuka faktorer plötsligt blir väsentligt mycket viktigare i den konkurrensen. Och det är det som gör det så roligt, tycker jag, att vi är en näringslivsorganisation, men vi håller på med säkerhetsfrågorna på Järva, kulturfrågor, för att den stora konkurrensen idag är om talang. Och då måste man ha ett helhetsperspektiv. Bolagsskatter spelar fortfarande roll, men det är verkligen bara en liten delmängd i det här. Och jag tycker det gör det jättespännande att fundera över vad är det som skapar attraktivitet? Vad är det som gör att vi kan utveckla talang på en plats, behålla talang, men också locka till oss talang? Tackar. Du ska få sista frågan, Lena. Du har läst den här rapporten och du har följt lite vid sidan av projektet. Vad är din uppfattning? Jag tycker att jag har läst rapporten flera gånger och jag tycker att den kommer fram till liksom, ligger precis i linje med det som vi står för på ICA och det vi vill och det vi ser. Jag tycker det har varit bra konkreta saker som man kan jobba vidare på som är helt rätt. Och tycker du att vi ska ha en samhällsbyggnadsminister? Ja, jag vet. Jag tycker så här, jag har någon som tänker helhet, för varför bostadsminister egentligen? Och det är ju silorna börjar ju högt upp och ramlar neråt, kan man väl säga. Och det är inte bara i nationell och regional, eller vad nu skulle säga, lokal politisk nivå. Det gäller ju även företag. Jag menar, alltså så här silo. Jag säger till mina medarbetare, vi ska jobba tillsammans. Tillsammans skapar man bättre förutsättningar, tror jag. Tillsammans ska vi möta framtiden, den här osäkra framtiden som vi ändå är i. Vi vet inte riktigt vad som händer. Ni kan tänka själv när vi planerar på ICA, planerar platser idag för 600 bilar på en ICA Maxi i stadsläge. Det är dyrt och vi vet det, så där kommer det inte se ut om 10-20 år. Hur bygger vi flexibelt tillsammans? Hur kan vi utnyttja ytor tillsammans med kommuner som pendlar, parkeringar om det behov, för att sen kunna se hur kan vi skapa värde även om 20 år? Och det här med digitala, det är ju så spännande, och jag tror att man kan göra så mycket tillsammans och utnyttja varandras kompetens. Även forskning, akademi, näringsliv, kommunal och nationell politisk nivå, för att skapa ett bättre samhälle. För det vi bygger idag, det ska ju stå där under väldigt lång tid. Och det förpliktigar. Mm. Och det känner jag ett ansvar för, att lämna någonting bättre till den generationen som kommer. Också som skapar värde för dem. Tack så mycket. Hörrni, nu ska vi lyssna på lyssna på reflektioner kring en av de riktigt viktiga frågorna, tror jag, som vi har kommit fram till i det här projektet. Det är det här med ledarskap, och alla som har varit här uppe hittills har varit inne på det. Det behövs ett samlat ledarskap för samhällsbyggnad, och det kan vara på regional nivå, det kan vara på högsta politiska nivå, men i det här fallet så pratar vi mest kommunal nivå. Och då har vi bett Anna Bertilsson, som sitter där, som är fastighets- och gatudirektör nu i Malmö stad, tidigare samhällsbyggnadschef i Linköping, tillika ledamot i IVAs avdelning för samhällsbyggnad och även en aktiv deltagare i arbetsgruppen för processer. Varsågod, det var också en lång introduktion. Ja, men det var det. Tack så mycket. Hörde, det är jag som är praktiken idag. Det är skönt ändå att stå här och ha 25 år i kommunal verksamhet som tjänsteman. Jag är alltså inte politiker, men jag har jobbat i Göteborg, jag har jobbat i Linköping och nu jobbar jag i Malmö. Jag tänker reflektera omkring ledarskap i kommuner, och jag tänker göra det på ett allmänt sätt. Jag kommer också hämta en del av det materialet från den arbetsgrupp som jag har deltagit i och som just har handlat om planerings- och beslutsprocesser. Så jag tänker ta er in i det här, och så hoppas jag att Åsa också kommer ställa lite frågor.
till mig. Jag börjar med den här bilden. Det finns 290 kommuner i Sverige. 290 kommuner. Finns det 290 städer? Nej, det gör det inte. SKL pratar om 100 klubben och det är liksom de 100 största tätorterna. Hur många av dem som egentligen är städer, det ska jag låta vara odefinierat. Det tror jag blir bäst för den allmänna trevnadens skull. Men det finns en distinktion där. Men till syvende och sist så hamnar det alltid ner till min plats. Eller hur? Som politiker eller som tjänsteman eller som boende, det är min plats som spelar roll. Och vad som händer på min plats, det är det som är det riktigt avgörande. Hur den platsen funkar, hur den leds. Och därför så tänker jag ändå låta er få vara i den stunden en litet tag. Och sen kommer jag ändå att fortsätta prata i generella termer. Annars blir det här inte meningsfullt. Då måste jag ta er in i varenda stad hela vägen. Och då behöver vi nästan närma oss skvallernivå. Och det har ingen någon bekänt utav. I rapporten så ser ni att vi pratar om hållbarhetsdimensionerna på det här sättet. Det är ganska så svenskt att liksom sätta den sociala hållbarheten i fokus. Så det är det vi strävar efter. Och att den ekologiska hållbarheten är vårt fundament som vi står på. Den plats där vi ska kunna verka och leva uthålligt. Och där den ekonomiska hållbarheten blir ett verktyg. Det här är vi ganska ensamma om. Jag vill återkomma till det på slutet när jag får frågan om en samhällsbyggnadsminister. Det är ändå det som står i fokus. Vi pratar om framtidens goda stad. Alltså den ska kunna funka i alla de här dimensionerna. Och hur går det då egentligen till? Hur får man det att funka? Vad är det som gör skillnad? Ja, vi har ju hört här framifrån när vi pratar om det starka ledarskapet. Det behövs ett starkt ledarskap. Politiskt starkt och klokt och övervägt ledarskap. Uthålligt över mandatperioder. Med bra sikte framåt. I tjänstemannaledet. Jag har redan hört om de lea tjänstemännen som inte är så på och inte så intresserade av att få inspel för att störa liksom byråkratin. Men det behövs ändå ett starkt tjänstemannaled för att kunna stötta den starka politiska visionen. Men om man är stark så måste man vara väldigt inkluderande. Det här är det moderna ledarskapet. Inte det ledarskapet som var starkt och pekade med full hand och sa här ska det gå en bro. Här ska det finnas en park. Här behöver vi en arena. Det är inte det ledarskapet. Det är inte heller det ledarskapet där en ingenjör sätter sig ner och säger cities used to grow as a tree, one ring at a time, but we do not wish to see that carried out anymore. We do it in circles, och ABC-staden föddes. Det är inte det tjänstemannaledarskapet heller. Utan idag letar vi efter ett ledarskap som inkluderar kunskaper som är kunskapsdrivet. Och som vill söka kompetens och innovation. Men då är det så vist inrättat att vi har lagstiftningar som vi måste hålla. Vi lever i den demokratiska samhällsplaneringsprocessen och traditionen i Sverige. Det är inte så att vi kan ha den kanske lite mer, jag vill säga, marknadsdrivna. Den som har pengar betalar och får byggt det den vill ha. Eller den lite mer, om du betalar pengar med mig så bygger jag vad du vill ha. Alltså den har vi inte heller. Utan vi har ganska tydliga politiska lagstiftningar som talar om hur en process ska gå till. Det är fruktansvärt tröttsamt, tycker många. Inte minst alla de som vill vara med och skapa innovationer eller som vill skapa affärer på det. Eller de medborgare som knappt inte förstår vad man pratar om. Då måste vi se till att vi släpper in aktörer i rätt del av processerna. Enligt PBL så ska vi ha samråd när någonting ska byggas. Samråd, nu hör vi konsulterar, då bygger det egentligen på att vi är likar på planen. Men är vi det? Och vilka är likar med vilka? Och var tar vi in kompetenserna och vems kompetens ges först företräde? Och det är då vi kan börja säga, är det bara nej-sägarna som kommer? Men det är inte så konstigt, PBL är skriven för att skydda den befintliga bebyggelsen. I förarbetena till plan- och bygglagen så står det att Stockholm är i princip färdigbyggt. Och det är klart, har man den utgångspunkten i lagstiftningen, ja, då blir det ju som det blir, va?
Då måste vi alltså skapa kloka processer som lotsar in aktörer på rätt sätt. I Linköping där jag var och där vi arbetade just med en annan typ av översiktsplanering, där skapade vi ett advisory board som bestod både av kompetenser, av forskare, av näringsliv och av medborgare som gav oss råd hur vi skulle bete oss. Jag kan ge det som vidare exempel på vad IVAs projekt har lett till för oss. Men att släppa in aktörer utifrån processen och i rätt faser, det är otroligt viktigt. Om man då har alla de här starka och kloka människorna, det är så kloka politiker, de är så visionära, de kan det verkligen så bra. Och tjänstemännen är så himla rätt på det och de förstår verkligen hur de ska, då sätter man igång, eller hur? Räcker det verkligen? Räcker det med all denna klokskap och visionära förhållningssätt? Många gånger så säger man, ja, men vad är det vi behöver göra här då? Vad ska byggas eller vad ska åstadkommas? Och hur ska det gå tillväga? Och då träder gärna näringslivet in och berättar hur det kan gå, hur vi kan få pengar och hur vi kan se till att det här blir en riktigt god affär, en vinna-vinna situation. Det vi väldigt ofta glömmer, det är syftet, det är varför. Varför ska vi bygga den här platsen? Vilka värden är det vi ska värna? Vad är det vi ska tillskapa? Vad kommer mervärdet att bli för någonting? Så ett starkt ledarskap utan den samlande visionen, att börja inifrån och säga vad är syftet med det vi håller på med och att definiera det på inte för låg nivå. Du ska inte definiera syftet kanske för den enskilda frimärksplanen i ett litet kvarter, utan för det större sammanhanget, det längre syftet, den sociala hållbarheten, den ekologiska och ekonomiska hållbarheten, att bygga den attraktiva goda staden uthålligt. Ja, då måste man samla sig omkring syftet. Syftet behöver finnas på en så pass övergripande nivå att många kan fylla i. Har vi ett syfte med det vi skapar i kommunen, så kan vi också skapa ramverk och principer istället för detaljstyrning. För då kan vi säga att det är i den här sektorn, i den här vektorn, i det här fyrfältet, det här det blinkar, det är dit vi vill komma, det här vi ska befinna oss. Vad kan ni erbjuda? Vad vill ni vara med oss medskapa tillsammans med oss? Men om vi inte vet det, vi tjänstemän vet inte och politiker uttrycker sig mer i vad-termer än varför-termer, ja, då blir det väldigt lätt detaljstyrning. För då tror vi att vi skapar kvaliteter i takfotens utformning. Jo, den ska vara snygg också, men inte när vi bygger framtidens goda stad. Då måste staden som system hålla ihop. Och därför så är ramverk och principer, hittar ni inte ramverk och principer, så fråga vad är syftet med det som ska åstadkommas här. Om ni hittar mer detaljstyrning, så då är det svaret på en annan idé som jag inte tror skapar ett system som kan leda framåt mot framtidens goda stad. Ramverk och principer, enkla principer, max 10 punkter. Plocka bort detalj, alla gestaltningsprogram om det inte är en väldigt speciell ikonisk byggnad som ska betyda någonting, som är en riktig så här fyrbåk. Men annars så kan ni faktiskt uttrycka i de principer, vad ska den här platsen berikas med? Hur kommer det som finns i den redan befintliga bebyggelsen att bli mer värdefullt genom er tillskott här? Och då räcker det liksom inte med skydd mot klimatet för ett kontor eller en bostad. Det måste innehålla andra kvaliteter. Ja, då kan vi skapa värdefulla tillägg till staden, tror jag. När du var i Linköping, tills du slutade för inte så jättelänge sedan, då hade du ett samlat ansvar egentligen när det gäller samhällsbyggnadsfrågor för väldigt många olika delar. Ja. En liten ovanlig lösning. Vilka delar var det och vad var fördelen och nackdelen med det? Alltså, jag var då samhällsbyggnadsdirektör och ansvarade för översiktlig planering, detaljplanering och bygglov, exploatering, park och gata, genomförandefrågor. Jag hade också miljöfrågorna hos mig. Jag hade kommunlantmäteriet och bygglovet. Ja. Hur många kommuner har man det i? Av den storleken, Linköping är 160 000 invånare. Det är inte jättemånga. Det är väl en handfull. Men alltså jag tror det pågår en rörelse i den riktningen. Men det är ganska svårt. Därför att
det kräver liksom en reformering av väldigt stor del av den politiska systemet också, förklara det. Men det är en otrolig, alltså vi hade ju ingenting för något blame game. Vi kunde inte skylla på varann. Det gick ju inte, för det var ju på mitt rum. Vi fick ju bara träffas där allihopa och säga, nu har vi det här bekymret, hur löser det? Och det är otroligt befriande. Jag jobbade då för kommunstyrelsen, för samhällsbyggnadsnämnd och för myndighetsnämnd, bygg- och miljönämnd, för att kunna klara ut alla jävsproblematik. Mm. Och ni hade också då den här visionen formulerad på ett övergripande sätt, och ni arbetade också på tjänstemannanivå med det. Ja. Sen då, i nästa steg, hur arbetade ni konkret för att bjuda in de här olika intressenterna? Vilka var med? Vi gjorde en utvecklingsplan för Linköpings innerstad. Om man varit i Linköping så vet man att den innerstaden är jävligt liten. Det tar väldigt fort slut om man säger så. Och tråkighetsmetrarna mätte vi faktiskt. Och då är det så att en atom behöver en kärna. Det är ju så, Linköping är ju en del av Östergötland och där vi har ett stort omland. Så att kunna erbjuda urbana kvaliteter för omlandet är ju otroligt viktigt. Det är liksom en av de riktigt viktiga regionala aspekterna att kunna bidra med det. Kanske inte kan bidra med bostäder för alla, men definitivt urbana kvaliteter. Innerstan var ganska enkelt. Det har sin givna tematik och ganska givna förutsättningar, även om det finns stora omvandlingsområden. När vi skulle göra det här för ett större område, Linköpings ytterstad, och då ta höjd för att kunna bli 100 000 fler invånare i stan, kan man säga, är det inte liksom storhetsvansinne? Nej, det är mer ett förhållningssätt att förhålla sig till mark som en ändlig resurs, men också tvingas ta tillräckligt stora tag. Då jobbar vi med backcasting som metod. Vi fick en vision från politiken, vi föreslog och fick kvittens på en vision. Och sen började vi se vad behöver vi göra då för att komma till det önskade läget. Det är ett sätt för oss att nå längre än om man bara tror vad som är möjligt, alltså prognosstyrt. Och sen bjöd vi dessutom in, som jag sa, ett advisory board som jobbade med oss och som ställde många utmanande frågor. Det var forskare från VTI, det var fastighetsekonomer från VSP, det var arkitekter från Chalmers, från KTH. Vi hade jättemånga människor in och jobbade med oss. Mm. Och sen var dessutom IVA med. Och det var ju jättebra, för hur snabbt faller man inte i sin egen fälla? Vi var smock rakt in i den. Och det var ju därför att vi förstod att vi måste samla mycket kunskap. Och sen ville vi ju gå ut på ett samråd och skapa mycket dialog. Ja. Så vi samlade all den här kunskapen. Och när vi då använde RIKA-metoden som IVA erbjöd till oss, så kunde vi ju se att vi hade missat den allra viktigaste delen, det vill säga dela med oss av vår kunskap så att vi blir jämspelta med alla de aktörer vi möter ute i samhället. Annars är det en clash direkt, annars talar vi ju till och inte med. Så nu man läser ju på nätet fortfarande om sin gamla stad, så jag såg nu att nu var man ute med det. Så vi fick lägga om vår planering och gå ut på ett församråd innan samrådet, för vi måste ju använda ett språk som gör att vi får politiska beslut på det. Så att vi gick ut på ett församråd nu och då bara delar vi kunskap. Otroligt intressant och få dem inspelen. Så det tack IVA för den, för där kapar vi många hörn. Jättespännande. Du ska inte få den där frågan ännu, för att du ska vara stand-in här i panelen på slutet. Så att, jag tackar dig så långt. Ja, tack. Jaha, hörni. Nu ska vi ha en bensträckare. Och det blir inte som ni tror. Ni får inte lämna lokalen. Utan jag tänkte så här, vi har ju det här hört nu att det är viktigt med dialog, eller hur? Och dela kunskap och så. Så att jag föreslår att ni ställer er upp och så presenterar ni er för någon som ni inte har träffat förut. Och sen skulle jag vilja att ni, om ni hittar någon, och så reflektera över följande två frågor. Hallå! Fråga ett är: det här håller jag med om, så här långt har jag hört. Två: det här håller jag alls inte med om. Varsågoda.
ska vi kolla, göra en liten gallup här och se vad vi har för några som sitter här. Då frågar jag först då, hur många av er började med vad ni inte höll med om? Upp med en hand. Handen på hjärtat, kom igen. Ja, och vilka av er började med det som ni höll med om? Det borde vara andra halvan, men jag är bara ekonom, men jag menar, okej. Okay. Right, då vet vi vad vi har för några framför er. Så liksom, det här är publiken, så de börjar med att titta på det som de håller med om. Ja, härligt, härligt. Här har vi nämligen Eva Schelin som är vd för IQ Samhällsbyggnad som samlar väldigt mycket av forskningsansatserna inom den professionella samhällsbyggnadssektorn. Och Ingrid Pettersson som är GD på Formas som är också en av dem som i huvudsak har finansierat det här projektet. Välkomna! Tack. Vi ska prata forskning, innovation och utveckling kanske, men jag håller mig till forskning nu. Då börjar jag med första frågan. Varför är det viktigt med forskning inom samhällsbyggnad? Och vad sysslar man med idag inom det området? Vem vill börja? Eva? Ska jag börja? Varsågod. Ja. Jo, men det är superviktigt med forskning inom samhällsbyggnad, forskning och innovation. Och innovation är ju att verkligen få ut det i praktisk nytta också. Vi har den byggda miljön runt omkring oss och vi har ett transportsystem som vi använder för att förflytta oss och för att ge oss mobilitet. Och de där byggnadsverken och mellanrummen står ju väldigt, väldigt lång tid. Så för att vi ska göra rätt så måste vi tänka till innan och bygga och tänka rätt på kunskap. Och den får vi från forskning. Mm. Så att jag tycker det är väldigt, väldigt viktigt. Mm. Jag kan hålla med, som jag också hört tidigare, det är ju väldigt komplexa system. Och som då inbegriper nästan alla samhällssektorer. Och här finns ju också målkonflikter. Så det här behöver man ju beforska på olika sätt. Och ett hållbart samhällsbyggande är ju också helt avgörande för att vi ska kunna nå de globala hållbarhetsmålen och också de, ja, Parisavtalet. Mm-hmm. Och vad är fokusområden för närvarande eller säg 5-10 år framåt? Jag säger först vad jag tycker är rent disciplinärt är för mycket och vad som är för lite. Jag ska inte säga att det är för mycket, men jag skulle vilja se mer humanistisk och samhällsvetenskaplig forskning. Och kanske lite för mycket på material och konstruktioner och mer på utgångspunkt i människan. Kan du ge ett exempel? Vi har ju fått förmånen nu att bli värd för ett 10-årigt nationellt forskningsprogram för hållbart samhällsbyggande. Och så som vi har tänkt här nu, vi har utgått från alla de mål som finns på det här området. Och det finns hur många mål som helst. För vi tittar både nationellt och internationellt. Och så har vi då mappat, vad finns det forskning idag? Och vad finns det glapp? Och tittar jag på vad finns glappen så har vi hållbara boende- och vistelsemiljöer. Vi har sådant som är mera. Kanske teknikorienterat, det är trafikslagsövergripande transporter som ska vara fossilfria. Men sen kommer vi till frågor som demokrati och delaktighet. Det tycker jag vi har hört här flera gånger. Hur involverar vi medborgarna? Hälsa och välbefinnande måste vi också tänka på i de här sammanhangen. Säkerhet och trygghet. Hur kan vi ha både säkra människor och säkra samhällen? Och sen kommer till något som kanske är mer teknik. Men också hur man beter sig, cirkulära flöden och resurseffektivitet. Om jag får vara lite besvärlig sådär, när det gäller det här med demokrati och delaktighet, måste man forska mer, är det inte bara att göra liksom? Det får ju inte vara bara en skendemokrati. Att man bara bjuder in till samråd och så betyder det ändå ingenting. Och hur gör vi det här på riktigt? Men det finns ju goda exempel, vi hörde om Linköping här och så. Liksom måste man, alltså forskning för mig, det är... Ja. Men Linköping sa ju att man, när man hade träffat forskarna och när man hade gjort sitt första steg så fick man ju ta ett steg tillbaka för att man skulle kunna bli jämlika och föra en bra dialog. Mm-hmm. Och jag har sett, i den forskning jag har sett eller, så är det ju väldigt få som kan föra bra medborgardialoger på riktigt. Okej. Okay. Eva? Jag kan flika in här, för 1,5 år sedan så i budgetpropositionen så fick vi klart för oss att vi har en samhällsbyggnadsmiljard att röra oss med. Som var en fördubbling sedan förra forskningsproppen. Och då gick vi ut till våra medlemmar, vi har 110 medlemsorganisationer, det är både näringsliv och akademi, institut, branschorganisationer, kommuner med flera. Och frågade
vad man ser som de viktigaste utmaningarna och de viktigaste som vi måste beforska också. Och de fem översta då, det var klimatpåverkan och miljöbelastning, det var resurseffektivitet och cirkulär ekonomi, planprocesser och demokratifrågor, digitalisering och bostadsfrågan. Det var något mer än fem. Men, vad var bostadsfrågan? Får jag bara fråga? Bostad, alltså att lösa bostadsbristen och titta på det. Så att det här är ju väldigt komplexa frågor som IP säger och vi behöver tycka till och tänka till och vi behöver få med oss goda krafter och då behöver vi också dialoga med berörda parter på ett bra sätt och ett begripligt sätt och det är ju väldigt lätt när man har skaffat sig, som Anna berättade här, jättemycket kunskap så har man ett sånt informationsövertag så att resten kan inte hänga med på det. Så att hur kan man inkludera alla? Och då är ju faktiskt digitaliseringen ett verktyg som vi kan använda till det, till mycket smartare och bättre och vidgade medborgardialoger. Mm. Om vi då tar det här, en slutsats från projektet är ju att väldigt mycket är de här silos och stuprör och det är ju inget nytt på något sätt. Men på vilket sätt kan de här ansatserna liksom bidrar till att överbrygga det? Det är min ena fråga. Och det andra är, hur säkerställer ni att då inte bara proffsen så att säga kommer in och håller på med det här, utan att man bjuder in lite bredare om man nu vill ha en mer breddad dialog, så att säga breddad input från ICA till exempel eller industrin eller vad det kan vara? Ja. Så som vi har jobbat med det här programmet, och det är ju bara i sitt embryo än så länge, det är att vi bjöd in först till behovsägare och se vad vill ni att man ska ta och titta på. Och som en dialog med de andra forskningsfinansiärerna och med forskarna. Det är ju väldigt svårt att komma ut ända till medborgarna, måste jag säga. Men här tror jag också att kanske digitalisering så småningom. Och också naturligtvis kontakt med olika kommuner. Jag tycker det här projektet är ju jättespännande med de kommundialoger som man har haft. Där man också samlar in olika typer av kunskap. Så det här är ju liten, bara en inspiration för hur vi har jobbat vidare med det här programmet. Mm. Ni har väl lite annan sits, för ni har ju era medlemmar så att säga. Så att, men ändå, om ni ska vara lite bredare. Ja, men det man ser är ju ändå att det är väldigt modernt ändå med samverkan, forskning i samverkan, där man ska ha en bredd av parter, av behovsägare, av utförare, av problemägare för att veta att man satsar åt rätt håll och för att få fram hållbara lösningar då också. Så att det är väl ett sätt att komma framåt ändå, de här breda ansatserna. Men det gör ju också att det är väldigt svårt att driva forsknings- eller projekt, för det tar lång tid att få 20 olika parter från olika sektorer att samverka och sådär. Mm. Så det behövs också en viss långsiktighet i det här för att man ska komma upp på banan och göra bra grejer. Mm. Och sen när man har gjort det där då har ju en av arbetsgrupperna här visat att tillgänglig kunskap och forskning väldigt i liten utsträckning är implementerad eller används i de processer där den borde användas. På vilket sätt tänker ni där? Det är ju därför man vill att de som är problemägare eller behovsägare, man kallar, ska vara med från början. Mm. Så man är med och formulerar en del av frågeställningarna, kanske med i delar av forskningsprocessen. Jag tror inte man kan vara med under hela tiden, för då är man ju mycket lättare att ta till sig resultatet. Sen tror jag man får hitta olika sätt för att föra ut forskning. Och det här är ju inget som är unikt för det här området, men det finns jättemycket kunskap som inte används. Ja, men jag skulle säga att vi måste också fokusera på att öka mottagarkapaciteten hos de som ska ta emot den nya kunskapen. Och då handlar det mycket om att ändra kulturer, att ändra mindset, att tillåta att det inte blir rätt första gången utan kanske femte gången man försöker någonting. Så att man verkligen höjer den här kapaciteten av mottagande. Men också sändarkapaciteten, att uttrycka sig på rätt sätt. Att lite som Anna var inne på, att backa tillbaka och berätta om den kunskap som finns. Och sen göra den tillgänglig för de som ska förstå den och kunna uttala sig om den. Mm. Och det finns intresse från näringslivet till exempel? Absolut. Ja. Mm. Ja.
Ja, det är många som sitter här som är medlemmar i olika forskningsprogram som vi... Någon fråga, reflektion från publiken? Varsågod. Hej, jag heter Jan Schott, är arkitekt. Jag känner en viss återhållsamhet här i det ni talar om, att komma ut med nya idéer. Och jag vill bara säga det här, när jag flyttade till Sverige för 12 år sedan som arkitekt, så kände jag, åh herregud, den här stadsbyggnaden här ser ju ut som det vi har gjort, jag kommer från Tyskland, för 25 år sedan, alltså när jag var barn. Liten, ungefär. Ja, men det håller länge i Sverige. Ja, och då tror jag, okej, Sverige har en annan situation, alltså mycket mer glest bebyggt. Många problem som vi har upplevt har ni, eller vi här, inte i samma utsträckning, eller kanske bara nu. Men ändå tycker jag, man måste komma ut. Forskning finns, om inte i Sverige. Det finns massa studier om trafik, påverkan, stress, hälsa, stad, stadsbyggnad. Jag tycker det är jätteviktigt. Och i det här fallet skulle jag hellre hålla med Napoleon som ska ha sagt att göra någonting är bättre än att göra ingenting. Och du, när jag glömde ditt namn, du talar med i hjärtat. Där du sa den viktigaste frågan är varför? Varför? Jag håller med. Och då måste man ju skapa sig kunskap, ett advisory board. Och naturligtvis, ingen vet hur framtiden kommer att se ut. Men vi måste ändå skapa den. Och det måste vi göra själv. Alltså, jag tycker det är bara att komma fram. Varje forskningsresultat är värdefull och det är värt att implementeras. Ja. Varsågod. Lennart Sjögren, Geoforum Sverige, tidigare politiker och utvecklingschef i Lantmäteriet. För 40 år sedan kom i PBL, för 40 år sedan började vi digitalisera i Sverige. Det är först sista 2 åren vi har tagit ett initiativ i Sverige med Smart Build Environment som du leder, Eva, med flera. Och då är min fråga till er, varför är hela bygg- och fastighetssektorn så traditionell och inte plockar in ny teknik och ny digitaliseringsmöjligheter? Varför är Sveriges kommuner så långsamma med att införa digitala planprocesser och öppna data? När det är liksom det nya verktyget för att nå medborgarinflytande, att jag som privatperson kan vara med och ha åsikter om hur man utvecklar Ås eller Åsenhöga. Om vi hade alla detaljplaner digitalt tillgängliga. Varför är Sverige så långt efter många andra länder? Och varför öppnar vi inte våra geodata? Och varför forskar vi inte mer just på det området? Så vi åstadkommer ny kunskap och digitaliseringens genombrott. Ja, jag vet inte riktigt om vi är det. Men om vi säger att du har rätt då. Har ni någon kommentar? Ja, jag har lite kommentar. Alltså, forskningsmedlen till samhällsbyggnadssektorn har ju varit ganska små. Väldigt länge. Och jag tror att företagens organisation har inte heller haft en naturlig forsknings- och utvecklingsavdelning, utan det är väldigt projektbaserat och så är det nästa projekt och sådär. Och kommunerna har väl inte heller riktigt hakat på den digitala trenden på det sätt som hade kunnat vara möjligt. Men jag skulle säga, jag sitter med i regeringens samverkansgrupp för smarta städer och där har vi tittat på just digitalisering av planprocessen och egentligen samhällsplaneringsprocessen. Och där, då har ju regeringen tagit till sig det här och gjort väldigt många åtgärder sedan vi presenterade vår rapport för ett år sedan. Så man ser att det händer mycket med Lantmäteriet, har fått ändrade regelverk. Det kom föreskrivningsrätt etc. Och det finns flera kommuner som också är föregångare i att digitalisera sina detaljplaner och har tjänat in kostnaden på ett år. Så att alltså jag tror att det finns där ute nu väldigt goda förutsättningar för att vi ska kunna snäppa upp oss och bli mycket, mycket duktigare på det här området. Men det är ju det här med samverkan igen och hjälp av ett bra regelverk och en del medel då som ni får komma med. Som ska jag släppa in en snabb fråga till där. Varsågod, jag pekar på dig. Ja. Ja. Tryck in. Ja, Jonas Törnblom. Jag vill anknyta till de två tidigare talarna. Det finns ju mycket bra exempel runt om i Sverige. Men det replikeras ju inte. Och det finns mycket bra forskning som inte förs ut och sätts i systematisk omsättning.
Hur ser ni, vad är verktygen för detta? Vad behöver vi göra för att göra flera Hammarby Sjöstad? Ta fram flera bra exempel på lyckade sociala integrationsprojekt och så vidare. För uppenbarligen går det för långsamt. Mm. Och det har ju arbetsgrupp 1 precis visat så. Nu får ni avsluta med den frågan. Varsågod. Nej, det finns ju väldigt mycket bra forskning och det finns ett utbud av kunskap, men det måste ju också finnas en efterfrågan. Och hur kan man stärka efterfrågan i kommuner och i företag? Jag tror bland annat att man måste ha människor som går emellan akademin, kommuner och företag. Sen är det faktiskt något så svårt, tror jag, som att avsätta tid. Hur kan man avsätta tid att ha de här mötena, att kunna samverka? Jag tror det finns många plattformar och här har man visat på en. Men det måste faktiskt få ta tid att ha den här kunskapsuppbyggnaden från alla sidor. Även ifall processerna ibland är snabba så måste man ge människor tid att mötas och lära av varandra. Mm, ja, jag tycker fortfarande mod. Det offentligas förebildlighet brukar jag prata om. Och det är att vi faktiskt kan använda myndigheter som att de ska gå först. Och våga visa vägen, bli en första kund eller en första användare av en god idé. Supporterande regelverk har jag pratat om och medel, men också långsiktig kompetensförsörjning. Alltså det händer ju så mycket. Vi måste på ICA måste vi använda de här parkeringsplatserna till något annat om 20 år. Och hur ska vi kunna fatta beslut om det, vi som gick ur högskolan för 30 år sedan? Hur ska vi långsiktigt förkovra oss? Hur ska högskolan tillhandahålla livslångt lärande också för oss? Så att de frågorna, hur vi ständigt fortbildar oss och höjer vår kunskapsnivå, det är också viktigt. Jag tror att det låter som det här är ett specialseminarium faktiskt, eller hur? I linje med IVAs ambition. Tack så mycket, hörni. Jag måste avsluta i alla fall med att ställa frågan till dig. Är du nöjd med det här projektet? Ja. Det var bra. Jättebra. Tack. Det var ju bra eftersom utvärderingen pågår. Det var ju skönt att höra. Tack så mycket, hörni. Hörni, om man läser slutrapporten, då kan man läsa sig till att social hållbarhet är själva målet med stadsplaneringen. Och jag tror att du var inne lite grann på det, Anna. Så vi tänkte avsluta den här eftermiddagen med att diskutera just den här dimensionen tillsammans med följande personer. Nämligen Anna Bertilsson, som ni har sett tidigare. Anders Hall, som är utvecklingschef på Polismyndigheten och också medlem i projektets styrgrupp. Och ni får gärna komma upp. Tack. Och sen har vi Per Lövgren som är hållbarhetschef på JM. Och sist men inte minst Jonas Nygren som är ordförande i, håll i er nu, kommittén för inrättande av en delegation mot segregation. Tillika förbundschef på Hyresgästföreningen och även engagerad deltagare i ett av projektets arbetsgrupper. Välkomna! Tackar. Tack. Ni har sista ordet idag. Det kan bli ju kul som helst. Va? Jag tänkte ni ska få chansen att kommentera projektet ur kanske några speciella vinklar och också slutrapporten och svara på den här sista frågan förstås också. Men om vi börjar med att ni först i tur och ordning kommenterar dels vad social hållbarhet är för er och dels vad samhällsplaneringen då idag eller processen idag med avseende just på social hållbarhet och integration, var det finns brister idag. Ska vi börja med dig? Varsågod. För mig är social hållbarhet är väl ett av de tre ben som man kan betrakta en utvecklingsprocess över tid på för att säga att den är hållbar. Där ekonomisk hållbarhet är ett, social hållbarhet är ett och miljömässigt hållbarhet är ett annat. Och där då den sociala dimensionen fångar såna här faktorer som segregation,
förmåga till kollektivt handlande, delaktighet i den demokratiska processen och så vidare. Så att det, jag har inte någon särskilt spännande take på det, utan det är en hyggligt lexikal definition tror jag på social hållbarhet. Och ni är ju med i projektet, och varför är ni det, och vad är det som, liksom, var finns bristerna när det gäller det här med social hållbarhet i processen idag, tycker du? Vår verksamhet får många gånger hantera det som är baksidan av olika samhällsprocesser, och när det inte blev så lyckat. Och dels är det jätteviktigt för oss att finnas med och försöka förebygga det så långt det är möjligt naturligtvis. Och sen också att se, det finns ju oceaner med saker man kan göra ändå för att försöka styra processer som är på väg åt fel håll rätt igen. Och vi sitter på en liten men viktig bit i detta, men för att vi ska lyckas med vårt uppdrag så måste vi samverka med en rad andra aktörer. Och det behöver vi bli bättre på. Vi vill flytta fram våra positioner där, och då gäller det för oss att också hitta rätt samverkanspartner ute i resten av samhället. Tackar. Anna? Social hållbarhet är tilliten i samhället. Det är fundamentet, det är elasticiteten. Det är där vi kan göra insättningar och uttag, men uttagen får inte vara fler än insättningarna. Det handlar om en medvetenhet och en tolerans. Tillit som byggs också till samhällets institutioner, och där har vi en jättestor och viktig roll. Därför bor gör vi alla. Det är liksom vår gemensamma plattform, att kunna få vara med och vara delaktig och delskapande i min egen plats. Det bygger social hållbarhet, och det bygger tillit. Det är ett jättestort åtagande. I min nya roll som fastighets- och gatudirektör så pratar jag om att det är en av våra allra viktigaste uppgifter. Det är att bemöta människor som tar kontakt med oss på ett sådant sätt att tilliten till samhället ökar. Och på det sättet så är vi med och bygger social hållbarhet. Mm. Sen är det så många andra frågor också, men jag tror jag stannar där. Mm. Och du har ju redan beskrivit din idé om processen där, så att jag går vidare till dig. Ja, social hållbarhet, den tar utgångspunkt från människan väldigt mycket, till skillnad från om vi tar ekonomisk och ekologisk hållbarhet. Och det handlar väldigt mycket om att se, nu tappar jag lite en spåret här. Det handlar dels om två saker. Det första och kanske handlar väl om att säkerställa människans grundläggande behov och rättigheter. Så det är ett golv kan man säga. Det finns en sån här modell som visar en definition av hållbarhet som handlar om att ha en cirkel där den yttre cirkeln visar på den ekologiska ramen för samhället, och en inre cirkel i den yttre cirkeln som visar det sociala golvet, som visar på det är liksom det golvet som vi måste uppnå, och det handlar om alla mänskliga rättigheter och grundläggande behov. En annan bit, som den andra biten, handlar väldigt mycket om social hållbarhet är också drivkraften i vad ett samhälle handlar om. Det kallas syftet och drivkraften för att förädla det här mänskliga som handlar om livskvalitet, det handlar om hur vi lever i samhället, det är hälsa och hur vi tillåter utveckling av mänskliga kvaliteter. Och på vilket sätt är det här viktigt för er som på JM? Ja, JM är ju en samhällsbyggare. Vi bygger ju väldigt mycket, så vi bygger ju samhällen. Så det här är ju liksom grunden för vad faktiskt, det är syftet egentligen med vad vi gör. Det är att bygga social hållbarhet. Så gör vi det i form av att bygga väldigt mycket bostäder, i mycket kärnan i vår affär. Okej, tack. Jonas? Nej, men jag skulle väl säga att det handlar väldigt mycket om att skapa livschanser och ge människor frihet att göra aktiva val. Det är väl liksom det som det egentligen handlar om i grunden. Sen tycker jag att tillitsspåret är ju en förutsättning för att det ska funka. För det handlar ju om tilliten till det gemensamma samhället som vi står för och som vi har byggt upp under lång tid. Och sen hade ju frågan också vad som har gått fel. Och då kan vi säga att när jag fick det här förtroendet av samordningsministern och ledaren här, kommittén för inrättad delegation och segregation, så förkortat Delmos, så skickade kulturdepartementet där vi hamnade över en PowerPoint som vi skulle ha som underlag för våra presentationer. Och det var otroligt många slides med som visade att allting de senaste 20 åren har gått åt fel håll. Så då kan man säga att svaret på den frågan är att nästan allt har gått åt fel håll rent statistiskt. Ska man tro på statistik? Och sen kan man då lägga till att statistik är ju som statistik är. För att det man också ser när vi jobbar med den frågan är att väldigt mycket går åt rätt håll. Det där är intressant för att...
Har du varit politiker? Var det det du sa? Ja, aldrig. Just det. Men du, alltså det här är jätteintressant för att Anders, jag vet att ni jobbar ju i det här projektet som du nämnde lite grann där, va? Och där bland annat så tror jag att ni har sagt att man ska inte utgå ifrån statistik som någon slags genomsnitt. Nej. Utan man måste utgå ifrån varje delmängd så att säga, för att annars får man helt fel förutsättningar. Kan du kommentera det? Ja, och jag tror att en brist som du är inne på som finns idag är att kunskap som finns långt ut väldigt nära marknivå i många olika organisationer. Det kan vara fastighetsförvaltare i den kommunala organisationen och också hos oss själva i polisen. Den når inte tillräckligt högt upp och den når inte de som fattar besluten. Och då fattar man beslut baserade på de här statistiska genomsnitten. Och medan så att säga, verkligheten på golvet ser faktiskt helt annorlunda ut. Och det har vi den här, hur viktig lokalkännedomen är om när man sedan planerar en insats i ett visst område. Det går knappt att överskatta det. För att det kan bli så otroligt fel ibland. Om man utgår från vedertagna sanningar som vi tycker att ja, men det här vet vi att planerar man på det här sättet så kommer människor att röra sig i den här miljön och liksom interagera med varandra på det här sättet. Men vi har idag miljöer där så att säga, det som i svenska samhället betraktas som avvikelser har blivit det nya normala. Och när man har nått det stadiet, då funkar inte de här vedertagna sanningarna längre. Utan då måste man, och då blir de rent av kontraproduktiva ibland. Och då, så att säga, då driver vi på istället en utveckling åt fel håll. Och det är när vi försöker göra gott. Och det är ingen lyckat. Mm-hmm. Okej, så att det handlar både om att vi ska ha en bredare dialog men också vi måste få till stånd den där dialogen med rätt, alltså människor som har rätt kunskap då. Om jag ställer den frågan där, på vilket sätt ska det gå till liksom, i de här processerna? Hur ska man kunna få till den här bredare dialogen och den här kunskapen när vi ska utveckla ett befintligt område eller bygga ett nytt? Eller vad ska jag? Och då för att knyta an till det här uppdraget jag haft så kan man väl se en sak, att folk är otroligt trötta på kortsiktiga projekt, att man går in i områden och säger att nu ska allting bli bra. Och sen är man där 2 år med massa tjänstemän och kastar pengar på folk och sen försvinner man. Utan allting handlar faktiskt om tilliten, bygga långsiktighet, vara närvarande, ta det på allvar, se människors oro, för det är klart att det finns en oro kring säkerhet och trygghet. Och allt det där hänger ju egentligen ihop, och då kan jag säga det att jag tror att det krävs att man faktiskt visar att man menar allvar, det här är inte kortsiktigt, det här är långsiktigt, och sen prata med människor, inte om människor. För att jag tror ingen i det här rummet gillar att det kommer människor från andra bostadsområden och berättar för er precis hur det är och vad man ska göra åt problemen. Utan det handlar faktiskt om att klara av att föra en dialog lokalt. Och det sker på väldigt många ställen. Och de lyckade exempel som finns är från ställen där man faktiskt har klarat av att få igång dialogen, diskussionen och jobbar långsiktigt, inte bara mandatperiodsbundet. Mm. Då är vi tillbaka till det där med ledarskapet över mandatgränser och allt det där. Vi närmar oss den sista frågan här. Ja. Vad säger ni andra om det här? Hur ska man liksom få tillstånd det här? Nej, men jag tänker så här att vi har pratat nu om samhällsbyggnad och vi har pratat om dialoger och vi har pratat om behov av kunskap. Och så står jag här bredvid dig från polisen. Och vi säger vi har mer poliser. Vi har mer poliser. Vi måste öka liksom den sociala tryggheten med mer poliser. Men vi behöver mer samhällsplanerare med bra dialogkunskaper som också kan arbeta med den gestaltade miljön. Alltså den kombinationen, inte alltså, 1000 nya samhällsplanerare med rätt utbildning. Ja, det är det liksom. För det har nästan större liksom, just i dialogen och att vara närvarande, finnas över tid uthålligt i bostadsområdena. Det kan göra skillnad och samtidigt förstå vad vi kan göra med fysiska åtgärder. Vi ska inte underskatta det. Så det är viktigt att rikta gatstenar, det är viktigt att känna att det är snyggt och prydligt, det är viktigt att jobba med belysning, det är viktigt att liksom tillföra bostäder där vi har stora flerfamiljsområden som kan innehålla andra kvaliteter på samma plats i samma kvarter som vi gjorde i Vallastaden och provade det. Det är jätteviktigt. Men då behöver vi mer kompetens. Det är stort dränage i kommunerna på kompetens nu. Jag tillhör den här generationen som snart försvinner. Men det kommer ju liksom, det finns inte så mycket under och det utbildas alldeles för smalt. Och jag tror att vi alltså, utbildas för smalt. Alltså vi jobbar med arkitekturutbildningar eller fysisk planering eller samhällsplanerare. Men den riktiga fusion, den ser jag inte. Och det är den vi behöver för att kunna agera bra lokalt.
och kunna vara en bra, liksom en bra speaking partner. Det är lika viktigt. Ni är lite inne på den där humanismen som du nämnde, ja. Eller? Ja. Ja, Anders, nej, jag tror det finns några verktyg som är viktiga. Dels tror jag att man får vara väldigt målgruppsanpassad och kreativ vad det gäller verktygen för den här dialogen. Och vi har lite grann hört tidigare om det är klart att digital utvecklingen erbjuder nya möjligheter för samråd och delaktighet. Ja, för vissa grupper. I andra grupper så kommer det vara helt avgörande att det är back to basics. Man kommer behöva knacka dörr i bostadsområden för att liksom få input om vad som är viktigt där. En annan sak som vi vurmar för en del, och det kanske är delvis en arv av den polisiära miljön, men det är att jobba med gemensamma lägesbilder. Att vi behöver liksom vara ense om hur kartan ser ut, hur problembilden ser ut och vad det är som behöver göras. För att också nå då en uthållighet över mandatperioder. Därför att det är den gemensamma lägesförståelsen, det behöver man liksom skruva fast ett antal år framåt och sen följa, liksom är vi på väg att beta av de här olika. Per? Ja, och jag tänker att just med kommunikation, lite grann som du är inne på, det är ju också en egen disciplin. Alltså vi måste höja kompetensen hos alla egentligen, alla aktörer. Och att man mer aktivt bjuder in bredare än vad man gör idag. Alltså så man tittar på, när man planerar ett område måste man göra en intressentanalys och titta på vilka aktörer ska vi bjuda in till en dialog. Det är den ena biten. Den andra biten handlar ju att man sen i processen också bjuder in medborgarna på olika sätt och identifierar även där vilka typer av grupper, vilka kanaler är bäst och vilka forum är bäst. Så jag tror det är många olika sätt att kommunicera och liksom nå ut är viktigt. Det är inte en enda liksom lösning som gäller. Nej. Jonas? Ja, men och sen tror jag att det finns en liten utmaning i att många gånger så snuttifierar man ju vad det handlar om, och så kommer man ut i ett område och så ska man bygga ett hus. Men själva huset är ju fullständigt ointressant. Det är ju inte huset det handlar om, utan det är ju helheten. Och jag tror att lite grann, så det var någon som faktiskt var inne på det här, att vi måste bli bättre på att prata om vart vi är på väg. Helheten. Och då kan man säga att min egen erfarenhet efter att jag har varit politiker i en kommun och så, det är att människor gillar utveckling om man förstår vart man är på väg. Människor röstar för att utveckla städer, men man måste förstå varför och riktningen. Och jag tror att det stora problemet är att man inte orkar ta den diskussionen, utan man pratar hus. Och att mot ett hus, det är väldigt lätt kan jag säga. Men det är lite svårare att vara mot en utveckling och en idé. Så att vi skulle korta planeringstider och förbättra processerna jättemycket om vi blev bättre på att kommunicera helt enkelt? Absolut. Behöver vi inte så mycket forskning kring det heller, eller? Jo. Ja, Per? Jo, jag måste haka på det här med och det du också Anna inne på tidigare, det här med mål och vision. Och det gäller för ett område, en stad, men även att man ska ha liksom ett ramverk på en högre nivå. Det som är unikt, jag kommer från hållbarhetsvärlden, och där har 2015 så satte man de här globala hållbarhetsmålen, FN och egentligen nästan alla stater i världen. Där har vi ett unikt ramverk där vi har faktiskt en definition vad hållbarhet handlar om. Vi har till och med ett eget av de mål nummer 11 som handlar om hållbara städer och samhällen. Där tror jag att vi i Sverige borde faktiskt använda dem mer som övergripande kvaliteter för vad är det vi ska sträva mot. Och sen ska man i den enskilda området använda dem och sen sätta utifrån lokala förutsättningar. Så det tror jag. Så exempelvis i Sverige har vi de här miljökvalitetsmålen som riksdagen beslutade om för länge sedan. De borde vi utveckla till och bredda till hela hållbarhetsområdet. Där har vi ett jättebra verktyg tror jag. Att kunna liksom skapa det här, liksom de här kvaliteterna. Vad är det vi, vad är visionen? Vad är det vi strävar mot? Du ska få den alldeles strax och du måste använda mikrofonen. Men ja, men okej då. Kan du använda micken då? Den sitter där på sidan. Och så får du berätta vem du är. Nej, men jag heter Mikael Sölund. Jag var stadsbyggnadsborgarråd i en huvudstad nära er. Men jag måste bara reagera på att miljökvalitetsmålen är exakt vad du menar då. Va? För att när jag kämpade för att vi skulle kunna liksom föra bostäder i befintliga stadsdelar i Stockholm, då hade vi den här typen av regler som sa att man får inte bo på en gata på Södermalm. Alltså om jag skulle bygga ett nytt hus på en gata på Södermalm så fick jag inte göra det enligt de här kvalitetsreglerna. Jag tror att det är de du hänvisar till, men jag kanske har fel då. Nej. Men det är ju ändå en
fråga kring vad är det för någonting vi ska bygga? Nu har jag lyssnat på den ganska politiskt korrekta seminariet under en och en halv timme. Och det finns, alltså, någonstans tycker jag, om vi släpper alla de här formuleringarna, så tycker jag vi ska komma till, jag måste bara få fika in det, Annas inledande ord och de du har haft i panelen som handlar om kompetens, ledarskap, vad ska vi ha för tjänstemän framöver som har tillräckligt hög lön, tillräcklig befogenhet att genomföra bra fungerande stadsmiljöer. Och det är ju det som vi inte riktigt klarar av idag. Och det har jag faktiskt saknat i den här diskussionen, att vi kommer ju inte till en bra stadsmiljö om vi inte enas kring vad är det vi ska bygga för någonting och hur ska det förhålla sig till människorna. Och här har jag inte idag faktiskt, alltså vi fastnar i social hållbarhet och sociala, kastar oss med begrepp som ju måste leda till rimliga miljöer som folk vill bo i. Och det är ju ett av skälen till att vi sitter med den här integrationsproblematiken, att vi har skapat stadsdelar, här talas det om bostadsområden, vi har skapat stadsdelar som ingen av oss här inne skulle vilja bo i. Och det tycker jag är liksom en utmaning att framöver undvika att komma dit igen. Ja. Okej, varsågoda och gå i försvar. Alltså, jag vet inte hur jag vill gå i försvar precis, men jag kan ändå känna mig otroligt glad att jag nu jobbar i Malmö. Därför att i Malmö så har man, där Malmö har devisen, det börjar här. Det vill säga att där finns alla de problem, alla de möjligheter som vi pratar om och som också bygger Agenda 2030 och de olika hållbarhetsmålen, inklusive miljömålet och inklusive hållbara städer, finns på plats. Men det finns också the sense of urgency, att man måste utmana och ta i svårigheter på ett sätt som vi inte har gjort tidigare. Och därför har Malmö bestämt sig för att Agenda 2030 och de 17 hållbarhetsmålen, inte miljökvalitetsnormerna som vi måste tackla, de ska finnas med som vår budget för staden. Och det är väldigt bra. Det gör också möjligheten att påverka faktiskt stadsmarknaden. Snart får jag den där frågan om som vi ska ha en samhällsbyggnadspolitik. Ja, vänta bara. För vi måste påverka staten på ett annorlunda sätt än vad vi har gjort. Och men då måste vi också liksom clean ourselves up på plats. Vi måste bli lite mer konsistenta på plats. För annars blir vi faktiskt bara projektmakare då också. Så att vi måste sätta det i ett system. Ska vi förändra ett system så måste vi göra det systematiskt. Anders? Jag skulle vilja återkomma till det som vi tangerat tidigare, tror jag. Att det finns en förbannelse i det här med projektorganisationer. Att de här flaggskeppsprojekten får för mycket uppmärksamhet till förfång för att hantera dels förvaltningen av de områdena efteråt, och det var vi inne på lite grann när Hammarby Sjöstad tidigare, men framförallt så är en lång rad problem som vi har skapat genom försyndelser 20-30 år bakåt i tiden, som också förtjänar sin plats liksom, på den kommunala agendan. Och risken finns att liksom, när för mycket av liksom, den här fantastiska ledarskapet i kommunen fokuseras på skyltfönstren och på flaggskeppsprojekten, så kommer man i slutändan ändå inte att vara globalt konkurrenskraftig. Därför att då har otryggheten som skapas i det här som inte kom upp på agendan, då har det ändå liksom eroderat stadens varumärke. Så att jag skulle vilja slå ett slag lite grann för liksom den där tråkiga förvaltningen av det som hände, det som vi ställt till med förr, måste också få sin plats i förhållande till det nya. Jag håller helt med, gammal förvaltare, absolut. Viftar du, Per? Nej. Du skakade hårt på huvudet när du blev... Ja, alldeles strax. Jonas först. Nej, men jag vet inte vad Mikael for efter riktigt, men jag kan hålla med om att det behövs kompetenta, duktiga tjänstemän, och det saknas i många fall, för det är ju kanske den trånga sektorn. Men däremot finns det väl en annan sak som jag tycker man kan ifrågasätta och fundera kring, och det är det här behovet vi har av att planera färdiga stadsdelar, vilket jag tycker leder fel, för det är väl det som gör att vi gör misstag på en gång, och att vi kanske skulle vara lite bättre på att låta staden växa. Och låta staden växa upp, vilket man kan tycka är klyscha, men jag tror ändå att det finns en liten utmaning i att vi färdigplanerar stadsdelar och sen är det som det är. Och många gånger så bygger man ju också så tätt när man bygger nytt, så det går inte ens att rätta till om man nu har gjort några misstag eller om det behövs ändras på något sätt. Så att jag kan väl tänka att det finns det nog en del att fundera på. Nu blir jag Mikael replik, men nu har jag andra på listan här. Gabriel först, varsågod. Jag kan inte undgå och ändå fråga, eftersom ni talar om social hållbarhet. En av de frågorna som projektet har liksom tangerat och
och som vi upplever som faktiskt en viktig fråga när det gäller framtidens goda stad, det är segregationsfrågan. Och då, jag som är amatör inom det här området, jag upplever ju ändå att det finns politiska blockeringar i Sverige som är väldigt jobbiga. Vi har besökt Shanghai, vi besökte Hongkong, vi var i Berlin i projektet etc. Och många hade erfarenhet från många andra stora städer. Och då i Sverige har vi bostadsbidrag, men vi har inte social housing. Och den frågan skulle jag vilja ha er synpunkt på. Därför att på något sätt kan man ju säga att bostadsbidragen, de har ju definitivt inte knäckt segregationsproblematiken, utan tvärtom möjligtvis accentuerat den. Men däremot i andra länder så spränger man in social housing i liksom fina områden etc. och får därigenom möjligtvis en större blandning. Och det finns segregation överallt förstås och många andra typer av segregation. Men om vi talar om bostadssegregationen så skulle jag vilja. För det upplevs ju ändå som ett otroligt stort problem. Och Stockholm och andra städer brottas väldigt mycket med den frågan. Ja, då håller jag kort. Per viftar. Ja, väldigt kort. Alltså det är ju väldigt komplex bild överhuvudtaget här med segregation. Men jag tror att det handlar väldigt mycket om mångfald på något sätt. Och social housing är definitivt ett spår man kan gå på. Jag tror att man kan jobba med... Det går inte att prata om det i Sverige nästan, för det är någon på något sätt ideologiskt. Ja, nu pratar vi om det nu. Ja, vill du fortsätta? Som sagt, det finns många olika saker man kan jobba med. Alltså med stor variation i stadsdelen med olika storlekar, olika upplåtelseformer, olika typer av saker, olika typer av boenden helt enkelt, och öppna och liksom inkluderande områden. Alltså, men det finns ju inget, det är ju inte bara hur man utformar liksom områdena som orsakar segregationen, utan det är många olika saker. Så det behövs en palett med olika åtgärder. Ja. Men definitivt kan man prova det. Anna? Jag tror att en sak som vi har varit på här idag, det är regionalisering, och jag tror att det kan faktiskt vara en av nycklarna att jobba med regionalisering och öka kollektivtrafik och andra sätt att röra sig. För utanför städerna, precis i randen av städerna, så finns det många kommuner, vi har pratat om mångfalden av kommuner, som har ganska många billiga bra bostäder, men du måste ha bil för att komma dit och sådär. Så kan du ha en vettig kollektivtrafik så kan du göra den marknaden tillgänglig, och det skulle vilja att den mår bra. Nej, men alltså, du kan liksom hitta andra delar som också skapa den här blandningen, så behöver kanske inte, man kan både göra den i de befintliga bebyggelsen, men också använda bebyggelsen på ett annat sätt och bli metropolitan area på ett annat vis än vad vi är idag. Nu har jag tre frågor på talarlistan. Håll det kort, varsågod. Ja, när du sa vår bensträckare så var det Anders och jag som pratade vid här, och vi pratade om allt annat utan det vi kom, ja, Johnny Kellner heter jag, och då kom vi in på ett projekt som vi hade med polismyndigheten som i högsta grad kopplas till social hållbarhet, nämligen ett projekt som drevs av polismyndigheten tillsammans med många aktörer som hette Botryggt, och det handlade just om många av de här trygghetsfrågorna. Hur ska vi utforma framtidens garage? Många av er kände säkert igen den diskussionen, vad som händer. Det handlar om uterummet, det handlar om ja, utformning av till exempel entréer. Och konkret, jag blev lite chockad Anders när du sa att ja, det där projektet har vi outsourcat, men vi ska nog ta tillbaka det, för det är väldigt viktiga frågor. Det här var väl på min JM-tid samtida med Per. Och jag tycker det här är liksom lite jordnära men oerhört konkreta frågor som vi måste ta oss an inom, ja, samhällsplaneringen. Men det förstärker ju lite den här tesen. Det finns väldigt mycket kunskap som på något sätt inte tillämpas. Och sen finns det här projekttänkandet där det är tydliga fokus på nyproduktion som är fint och kul. Jag menar, det finns väldigt många problem här. Nu ska vi se här. Då hade vi Arne. Varsågod. Ja, hur blev områden som de är idag? Jag var ute i Tensta. Stadsmuseet har en lägenhet i Tensta som man kan besöka. Som är fantastiskt fin lägenhet. Otroligt välplanerad. Husby var på 70-talet en dröm för unga hushåll i Stockholms innerstad att flytta ut till. Så att Tensta, Husby, Rinkeby, Akalla var drömmen på 70-80-talet. Hur har det blivit som det är idag, att det är områden som väldigt få vill flytta till? Så att liksom de hushåll som är socialt och ekonomiskt svaga, de hamnar i vissa områden som ofta när de byggdes var väldigt attraktiva. Så att social integration handlar om också om att vidmakthålla områden, se till att de får
Att, satsar vi, tänker vi enbart på det nybyggda, det är inte de svaga hushållen som kommer att bo där. Så att, tänker vi på social integration, måste får vi absolut inte glömma hur vidmakthåller och utvecklar vi områden som vi byggde, som var väldigt bra när de byggdes, men som sen har blivit oattraktiva. Hur gör vi dem attraktiva igen? Ja, precis. Då hade vi en fråga. Nu ska vi se. Där sitter du, ja. Varsågod. Du trycker in och bara berätta vem du är. Så ja. Ja, då hörs jag. Hej, Gunilla Gran Hinfors heter jag. Jobbar på Västsvenska Handelskammaren med stadsutvecklingsfrågor. Och medborgardialog har nämnts ganska ofta här. Och då skulle jag vilja ta till Annas skiss där. Varför ska man ha medborgardialog? Och jag tycker man ser rätt många exempel tyvärr på ganska usla medborgardialoger som inte leder någonstans. Som man håller på i evigheter och sen så frågar man medborgarna en gång till om samma plats och så ytterligare en gång och det blir liksom aldrig någon återkoppling. Och det är ju också lite grann att krocka ju med den parlamentariska demokratin. Hur vi har överlåtit åt politiker att ta vissa omfattande beslut då. Sen tar vi tillbaks det liksom lite grann när vi då vill ha mer direkt demokratiska åtgärder genom medborgardialog. Hur ser ni på det? Ser ni några bra exempel på medborgardialog som är framkomliga? Börja med Jonas. Ja, jag tycker det finns många bra exempel. Jag har själv drivit ett projekt som handlar om att engagera människor i ett bostadsområde som är Berg där jag var verksam, som vi kallar för parklekparlament. Och egentligen är väl hemligheten att ta människors åsikter på allvar. Och då måste man involvera människor före man har skissat allting klart. Och det är väl liksom det som är själva hemligheten, att få med människor i rätt fas. För det är ganska ointressant att höra vad människor tycker om ett färdigt förslag. Det är ju innan det färdiga förslaget framme som dialogen måste till. Då får man ju också ett engagemang som gör att människor bär och står för förslagen. Det är i alla fall min erfarenhet och jag tycker det finns många bra exempel på det. Anna? Ja, det tycker jag också att det gör. Det finns ohyggligt många rudimentära, dåliga exempel också, men det finns många bra. Och det som är den stora svårigheten, det är ju att förstå att allt inte händer nu på en gång. Utan då brukar vi jobba med tidshorisonten nu lite senare och mycket senare. Och sen kan det där vara lite beroende på vad som går att åstadkomma. För det, ibland är det väldigt stora förändringar man vill ha. Ibland har vi ett riksintresse som ska också liksom tillgodoses i det här området. Eller så finns det en bullerfråga eller någonting annat. Men alltså det gäller att klarlägga alla de delarna och sen involvera väldigt brett. Och gärna faktiskt göra det tjänstemän, politiker och näringsliv, medborgare tillsammans. Vi samma bord, likställa oss. Vi behöver inte vara så jävlarnas rädda. Vi sitter ändå på beslutssidan. Var inte så ängsliga. Så begränsningar kommer alltid ikapp oss. Vi behöver inte vara oroliga för det. Det gäller att få fattiga idéerna. Mm. Så att gå ut med det och säga vi ska se vad som är möjligt här. Ingen tror att vi är guld och gröna skogar hela vägen. Nej. All människor är ju duktiga och kompetenta. Kort, Anders. Jag tror att det är att ta det på allvar. Ja. Och då får man också vara tydlig när man inleder dialogen vad som är så att säga dialogens begränsningar. Vi har medborgarluften inom polisen, men vi försöker vara tydliga där på att tala om att polisens styrning utgår från riksdag och regering. Men det betyder inte att vi är ointresserade av hur det ser ut i lokalsamhället. Men man får liksom sortera storheterna i förhållande till varandra och vara tydlig med det. Mm. Nu tänkte jag fråga er, jag vet att ni inte gillar det, men jag tänker göra det ändå. Om ni bara får säga en sak väldigt kort som är avgörande framåt för att vi ska åstadkomma social hållbarhet och de goda samhällen vi ser framför oss. Vad är det då? Bara en sak, kort. Jag vet att det är en utmaning. Jonas? Nej, men jag skulle ju säga att det är viljan och ambitionen. Det börjar ju där. Mm. Per? Mångfald och delaktighet. Det är två i alla fall. Demokratisk täthet. Demokratisk täthet? Ja. Okej, det ska vi prata om ikväll tror jag. Ja, Anders? Uthållighet. Nästa fråga. Ska vi ha en samhällsbyggnadsminister, Jonas? Jag tycker vi ska ha en minister som har statsministerns öra och som tar helhetsansvar. Och sen vad man kallar den kan man återkomma till, men något åt det hållet. Ja, absolut. Ja, Per? Det behöver inte vara en minister, men det bör vara ett sammanhållt område så att man åtminstone kan liksom arbeta med sammanhållet kring det. Ja. Anna? Ja, det behöver vi. Det är inte för att hålla reda på oss i kommunerna.
Det behövs inte. Ja, jag vet inte jag. Nej, nej, nej. Vi är så genomreglerade, have no worries. Men däremot att förstå hur, det är, hur vi gör det möjligt att vara kommun också i Sverige. Och ta ansvar för att se till att vi skapar det långsiktigt goda samhället. Och förstå hur statliga regleringar och olika intressen träffar oss. Och förstå att det här blir en av förutsättningarna. Sen är det en sak till. Att det vi åstadkommer, allting händer på en plats som Lennart pekar på. Allting händer på en plats. Och den platsen kan inte bara vara en, liksom en resultat av förhandling och organisering. Det måste vara, det måste vara resultat av en gestaltning. Mm. Ja, hörde jag. Anders? Ja, om en ny statsrådspost ersätter minst två gamla. Tack så mycket! Jaha, med det så vill jag tacka alla deltagare och även er åhörare som piggnade till på slutet här och för sent men ändå för engagerat deltagande och lämna över till Ulrika Franke, ordförande för IVAs avdelning för samhällsbyggnad som ska få summera. Oj. Det blir svårt för det här har varit så mycket idag och att ämnet är stort och komplext det tror jag att vi alla kan känna efter den här eftermiddagen. Och också att det är frågor som berör. Det är inte så konstigt eftersom det är våra livsbetingelser det faktiskt handlar om. Jag tycker det finns en sak som har kommit tillbaka i det här och det är att vi ska vara bättre på att utnyttja varandras kunskap och jobba på bredden. Och att i det arbetet så innebär det ju då att vi minskar stuprören. Bara genom att gå lite bredare, kanske göra som Linköping, att ha mer rådgivande människor med i planprocessen som inte är där i vanligtvis. Ja, när vi talar om att släppa in fler i planprocessen så har vi gjort det på många sätt och vi talar om medborgardialoger. Och jag tror att det är viktigt att man faktiskt också bestämmer sig vad dialogen ska syfta till. Att det är väldigt, väldigt viktigt därför att det är ju så att någon ska ta ansvar för de beslut som ska fattas. Och då måste man ju förstå att det är någon kommunalpolitiker i slut som ska plocka upp det här. Va? Och man kan inte skylla på att det var ju den här parken ni ville ha. Nu har vi byggt den. Det är ju en dialog som inte funkar. Så jag tror att det är viktigt att man definierar den här dialogen. Och därför tror jag också att det är viktigt också att vi har forskning kring de här grejerna. Att det behövs mer forskning, Åsa. Ja, jag förstår det. Jag förstår det. För att i det här nu då hållbar samhällsbyggnad så är det ett nytt begrepp som har kommit från politiken. Och det är att det ska här, det som vi det här programmet ska syfta till, jag har fått chansen att vara med lite på ett hörn, är evidensbaserad politik. Hörde ni? Hörde ni? Det var nästan så jag fick en chock när jag såg det. Evidensbaserad politik. Och då är det ju så att då måste vi ha bevisat vissa saker för att det ska kunna ligga till grund för liksom samhällsbyggnad i framtiden. Och jag tycker i och för sig inte det är så konstigt för förr i världen så var det forskning som kom fram till olika områden och så ledde det till nya regleringar som Boverket då hanterade. Och nu är det då, har man vänt lite på det här så att det ska bli en evidensbaserad politik istället. Och då tror jag också det är viktigt att man inte, IP nämnde ett antal teman som vi håller på med i det där. Men jag tror också att det är viktigt att man vänder lite på det och också tittar på det som har varit inne på idag, va? Styrning och policies. Ni har talat om en regional nivå som egentligen inte finns idag. Hur styr Sverige idag? Är det 290 kommuner, ett antal länsstyrelser, några regioner? Det är ganska splittrat i landet, så jag tror att det är en viktig fråga. Vi har varit inne på det här samverkan och organisation, också viktigt att titta på i forskningssammanhang. Hur det fungerar, användarperspektiv, tillgänglighet, jämställdhet, digitalisering, öppna data. Mycket av de här sakerna som kommer igen. Och då handlar det väldigt mycket om den övergripande planeringsprocessen. Precis det som det här projektet har haft fokus på. Och som någonstans inte riktigt fungerar som det ska. Och vi har ju inte då någon planeringsprocess som omfattar hela landet. Vi har kommuner som har en planeringsprocess. Vi har lite länsstyrelse här och var. Och så har vi Sverigeförhandlingen. Och det är liksom vad vi har som planeringsprocess idag. Och det håller nog inte hela vägen, tror jag. Så att jag tror att vår avdelning 3 kommer få återkomma till de här frågorna flera gånger under resan. Och vi kommer att få se mer forskning i det här området. Inte minst med tanke på alla resurser som nu släpps upp på den här arenan. Då, Gabriel.
ska jag avsluta dagens övning. Och eftersom det här är det sista större seminariet i det här projektet så måste jag lite grann som med Oscarsgalan tacka en radda människor, för det är väldigt viktigt. Dels har det då funnits en styrgrupp, ganska stor styrgrupp. Vi har träffats relativt regelbundet. Alla har inte kunnat vara med vid varje möte, men det har varit väldigt god uppslut. Jag måste tacka mina kollegor i styrgruppen. Men det är särskilt några personer i styrgruppen som jag vill faktiskt lyfta fram. Det är Ulrika Franke som var uppe här och steppade. Det har betytt väldigt mycket. Det är Christer Larsson, jag vet inte om Christer inte... Där, hej Christer. Du har också betytt mycket. Peter Nygård, självklart. Arne Kaiser. Ni har betytt väldigt mycket i styrgruppen. Sen är det då de som verkligen är, vi ska tacka otroligt mycket. Det är de som har varit ordförande i arbetsgrupperna. Därför att det är arbetsgrupperna som har gjort det tunga fotarbetet. Vi i styrgruppen har ju mer att bara tyck till lite grann sådär. Men det är arbetsgrupperna som har producerat egentligen substansen i projektet. Och det är Marie Broman. Det är Ulf Ranhagen som tyvärr inte är här tror jag. Det är Ulla Hamilton och Fredrik Lagergren som ingick tillsammans i den gruppen. Och sen är det självklart Åsa Söderström Winberg som vi är skyldiga ett extra stort tack. Det har jag redan sagt Åsa att du har betytt enormt mycket för projektet. Inte minst också för att driva på dialogen med kommunerna som är ju kanske den viktigaste pusselbiten i det här projektet. Sen självklart ska vi tacka IVAs personer som har drivit det här projektet. I första hand Staffan Eriksson som har varit projektansvarig. Du, utan dig hade det här inte heller blivit någonting, den saken är klar. Och jag kan säga att brottas med styrgruppens slutrapport har inte varit någon lätt uppgift. Men Staffan har överlevt detta med bravur. Jag är inte säker på att vi andra har överlevt det, men det är en annan femma. Vi ska tacka Magnus, den som satt någonstans där. Du har också varit viktig, och det är många andra, Gustav, Anna, det är flera som har varit väldigt viktiga i projektet. Så att ska vi rikta ett stort tack till. Vi ska tacka våra finansiella sponsorer. För utan dem hade det här inte blivit ett projekt. Det är ändå ganska stora resurser som har satsat på projektet. Det är Atrium Ljungberg, det är Formas, det är Fortum Värme, Järnhusen. Jag vet inte om Kerstin är här. Tack Kerstin. Det är JM. Tack JM. Det är Sveriges Byggindustrier. Det är Trafikverket. Tack Staffan. Trafikverket. Det är Tyrens. Igen tack Ulrika. Det är Vattenfall. Någon representant från Vattenfall här? Ja, Åsa sitter i styrelsen. Och det är Volvo. Jag vet inte om någon från Volvo här. Så stort tack till alla och tack för visat intresse idag. Därmed är projektet avslutat. Tack.